den igång. Ja, vi har kameran igång och vi hoppas att tekniken är med oss. Men vi har en bild här som flimrar och beter sig lite udda. Men skulle du först lite grann med egna ord kunna berätta, som jag sa, lite grann om den här verksamheten? Om verksamheten? Ja, och dina tankar kring USA. Jag träffade Steven, min man som är här, 2019 när jag var på resa i USA. Nej, inte i USA, i Nya Zeeland. Och vi blev jättekära varandra och vi ville verkligen vara tillsammans. Och då bestämde vi oss för att gifta oss för att vi visste att det var det lättaste sättet för att vi skulle kunna vara tillsammans om vi gifte oss. Så vi började hela den processen under 2019. Och under den tiden jag var ju mest bara fokuserad på det. Verkligen att jag ville bara liksom till USA, till min man. Jag åkte till Sverige tillbaka då i början av 2020 för att jag skulle ha min intervju på amerikanska ambassaden så att jag äntligen liksom kunde få mitt K1 och sen gifta mig liksom med min man. Och precis kort liksom efter jag hade anlänt till Sverige då så hände covid. Och vi blev ifrånskilda i tror jag, nästan 10 månader. Det var liksom helt omöjligt att åka fram och tillbaka liksom så under en väldigt lång tid. Det var väldigt jobbigt. Och under den tiden så började jag med mitt streamande för att han har gjort samma sak. Liksom. Så att jag tänkte att det är någonting jag kan försöka fokusera på liksom, under den här tiden. Och jag tror att jag reste runt ganska mycket i Europa. Jag kom på att jag kunde liksom livesända och jag tyckte det var jättekul liksom, att göra det under tiden. Speciellt under covid för att det var så många liksom, ställen man inte kunde åka till. Så det var väldigt många som tyckte att jag var rolig. För att jag reste runt och gjorde saker och ting. Så det var jättekul. Sen han kom på besök ett litet tag. Äntligen för att då öppnade Europa upp mot amerikanerna. Men de hade inte öppnat upp för européer till att åka till USA. Och sen så kom vi på ett sätt hur jag skulle kunna åka dit. Äntligen liksom efter så pass lång tid att vara ifrånskilda. Ja, det var då jag liksom kunde så här, flytta in dit på riktigt och liksom vara med honom. Eftersom att jag var fast här så pass länge. Fast jag hade ju tänkt att jag skulle vara där borta. Ja, och sen under 21 då så hade jag väl vissa så här besök och så vidare. Besökte familj och vänner. Och sen så hade jag också besök för att jag skulle... jag behövde få lite så här medicinska intyg och så vidare. Så att jag åkte ner till Göteborg till exempel och försökte få lite intyg för att jag skulle kunna ta det till amerikanska ambassaden för jag väntade på den processen. Och sen närmare slutet mot 21 så fick jag äntligen min intervju som jag hade väntat på. Alltså som jag då skulle haft 2020. Men under den tiden så bodde jag i USA. Då vistades jag bara liksom här för de anledningarna och att träffa liksom vänner och familj. Ja, och sen så äntligen fick jag det. Jag var jätteglad. Ja, det är väl det. Just det, och sen så vad var det kring den tiden så kontaktade Skatteverket mig och jag kände bara så här att jag ville bara göra allting rätt. Så jag frågade min vän som gör samma sak som jag gör. Och hon sa, nej men jag har en revisor som kan allt det här med streaming för att jag hade frågat andra personer som jobbar som revisorer och bokförare. Och det är ingen som vet hur man riktigt gör när det kommer till online-grejer. Men hon hade en person, och vilket var Robin då. Så jag tog kontakt med Robin och litade på att han kunde liksom kontakta Skatteverket för att alla de här liksom siffrorna för mig och liksom allt det här är jättesvårt. Och jag litade på någon som kunde liksom göra det här. Så jag pratade med honom. Jag betalade honom. Och han hade kontakt med Tobias från Skatteverket. Och sa att allting var okej.
Vi skulle bara liksom ta vår tid och göra allting rätt. Så jag liksom lämnade in information till honom, vad han behövde och så vidare. Han sa, men det här ska du göra, så här ska du skriva under. Och så vidare. Jag förklarade för honom så här, min sits, att jag bor i USA och så vidare. Och han sa att han tog det till Skatteverket och fick order från dem. Och hur vi skulle göra med allting liksom. Och ja, vi jobbade bara på den processen att försöka få det klart så fort som möjligt. Med, liksom, med handtakt som han sa då att vi skulle göra och så vidare. Och sen så fick jag ett meddelande om allt det här och förstod ingenting. För att jag försökte bara göra allting rätt i hela fallet. Överallt verkligen. Jag försökte göra allting rätt. Tack så mycket. Då ber vi åklagaren ställa frågor. Tack. Se. Jag kommer. Jag kommer ställa några frågor som är lite mer allmänna. Och sen så är tanken att jag kommer att ställa några frågor som är kanske lite om det här med hur det är med Skatteverket som du var inne på själv nu. Och sen så också det här med bokföringen som jag påstår att du då har åsidosatt. Så du vet vad som kommer. Och jag börjar med det allmänna. Du beskriver ju att du försökte göra allt rätt. Vad har du för tidigare erfarenheter av Skatteverket eller arbete antingen som anställd eller som i verksamhet? Jag har väl jobbat liksom som anställd så här på ICA. Jag jobbar på Hollister och sådana saker. Liksom, jag har inte varit egen företagare på något sätt eller så. Så du har haft anställning före det här? Vad sa du? Du har haft anställning då? Före det här? Du har varit anställd någonstans? Ja, det har jag. Ja, exakt. Jag har varit anställd. Ja. Och det har varit här i Sverige? Ja, under 2018. Ja. Och hade du någon kontakt med Skatteverket under den tiden? Nej, för det är väl sånt som så här, sköts automatiskt från vad jag vet när man jobbar på ICA, tänker jag. Att det är inte som att man behöver liksom, ha en revisor och så vidare, eller hur? Nej, men hade du någon kontakt med, och då tänker jag, deklarerar du till exempel för den inkomsten som du fick under den tiden? Ja. Men det skedde väl automatiskt liksom. Så här, de sa väl liksom att det ser de ju själva liksom, det sker väl på ett, liksom, sitt håll. Precis, och då det ena, jag kan bara berätta att det ena är ju att Skatteverket får information från en arbetsgivare. Och nu i det här fallet så påstår jag ju att du är arbetsgivaren. Men tidigare när du var anställd så får Skatteverket information från arbetsgivaren om vilka som är anställda där och hur mycket de får i lön. Och sen så ska ju den personen som är anställd, det vill säga du, deklarera, det vill säga skriva under på något sätt. Ja, och det var frågan. Det har du gjort. Ja. När jag jobbar på ICA. Och på så, ICA. Ja, så du deklarerade det, det kallas för att deklarera. Okej, ja. Förlåt, jag är jättedålig på sånt här. Men det gjorde du för din anställning då, så att säga. Ja. Och sen så vet ju jag att du inte deklarerade för inkomsten för 2020 till exempel. Och vad är anledningen till det? Jag tänkte inte liksom så jättemycket på det. Och liksom jag hade ju bara tankarna liksom på att jag skulle liksom till USA och allt det. Så att jag tänkte liksom inte så mycket på hur det funkar. Och jag tänkte mest att det var gåvor och typ donationer och så vidare. Så att det var liksom det kom inte mig på tankarna liksom. Och så vidare. Och jag hade väl så här. Jag tänkte inte på det. Men och vad är anledningen till det då? Att du inte tänkte på det? Att betala skatt. Är det någonting som det var främmande för dig? Nej, men kanske inte just kring det här eftersom att alltså det är ett så pass konstigt yrke. Eller liksom att tjäna pengar på. Så tänkte jag väl inte så jättemycket på det. Jag hade ju bara liksom tankarna på att jag skulle till USA och så vidare. Jag hade inte tänkt att jag fick in så pass mycket som jag gjorde. Jag reste ju runt och liksom gjorde min grej typ och hade inte så jättemycket aning om saker och ting.
Hur var det du försörjde dig då under den här tiden, under 2020 och 2021? Under 2020 så hade jag väl så här donationer och så vidare som kom in från Twitch. Men för det mesta så liksom använde jag väl de pengarna till att resa runt. Så att, liksom, för det var det jag gjorde som underhållning. Liksom. Så att det gick väl mest till vad jag höll på med liksom, just då. Uppfattar jag rätt då att pratar vi 2020 nu? För jag frågade både om 2020. Ja. Men om vi pratar 2020 då. Så din försörjning under 2020, det var från det här som du pratar om? Ja. Hade du någon annan anställning under 2020 eller var det här? Vad menar du med det? Hade du något annat jobb? Nej. Nej, det var det här som var din sysselsättning så att säga. Det var det du gjorde. Ja, och 21 också. Och 2021, ja. Just det. Och din försvarare har redan varit inne på det, men att du har inga erfarenheter av att driva företag tidigare. Stämmer det? Ja. Och sen så började du med den här verksamheten då, att vara influencer. Och vi har varit inne på det lite grann, men vill du beskriva vad det är för dig, vad det är? Vad är det för något? Jag livesänder ju liksom broadcastar framför en publik liksom, i vilka timmar som jag vill, när jag vill. Sen så har jag väl också liksom andra sociala medier som folk följer mig på. Som jag inte har tjänat pengar på under den här tiden. Det är bara från Twitch. Så att det är inte liksom någonting annat utav det. Men jag tänkte väl mest bara att jag har byggt upp liksom, för att det har varit kul. Och så. Var det en bra... Du får förklara det som du vill. Men vad går det ut på, så att säga? Ja, mest att vara liksom en underhållare. Det är väl det går ut på. Exakt. Men liksom på sitt egna spår. Så att det inte är som att jag är med på tv och liksom har en produktion. Det är mest bara att jag har en telefon där jag laddat ner liksom en app där jag kan streama ifrån som går till min kanal. Och sen så går jag runt och livestreamar med en selfie-stick. Det är väldigt så här... Vem som helst ska göra det. Vem som helst kan skaffa ett Twitch-konto och göra det om de vill. Liksom. Och jag pekade på det lite grann under min presentation. Att det i dina svar som har skötts av ditt ombud, det vill säga den här Robin då, så har verksamheten beskrivits lite grann vad det gäller kontrakt och uppdragsavtal och så vidare. Vill du berätta lite om vad man behöver göra för att kunna driva en sån här verksamhet? Ja, det är väl mest att det är Robin som har liksom gjort det och sen så har han bara sagt åt mig så här, nej men skicka information. Jag visste liksom inte riktigt vad han gjorde på sitt håll. Nej, men nu frågan var mer, jag skulle vilja att du berättar vad det är. För du har ju beskrivit, jag livesänder, du har någon liten pinne. I Skatteverkets utredning så har jag ju visat att Robin har svarat på några frågor. Bland annat om verksamheten och vilka som är engagerade i den här verksamheten. Vilka personer som är involverade i den. Vill du berätta själv vilka som är involverade i den här och hur det går till rent... alltså det är väl jag liksom, som livestreamar och så vidare. Och är du ensam? Behöver du ha hjälp ifrån någon? Behöver du ha teknik? Behöver du ha tillstånd för att livestreama via den här kanalen? Eller hur går det till? Inget tillstånd eller sådär. Nej. Jag har ju liksom vissa som hjälper mig och så vidare. Ibland. Så här, vad är det för några då? Vissa, typ så här moderators. Till exempel så här, så att det finns ju en chatt som man kan skriva i på Twitch. Så att jag pratar ju med en chatt liksom, med mina tittare. Och då har jag ju personer i chatten som kan till exempel så här, banna personer som kanske beter sig dåligt. Men det är liksom folk som hjälper på det sättet. Och hur känner de till att du då ska livestreama och att de finns med den här tiden? De är fans utav mig. De här moderaterna? Ja, de är fans utav mig. Så de har tittat på mig för att de tycker om mig. Och sen så har jag gett dem liksom ett verktyg att de kan banna och så vidare. Men det är liksom, det har alla kanaler. Liksom det är mest så här att folk är fans och de tycker att det är kul liksom. Och vad kostar det att använda sig av den här tjänsten för dig? Det kostar ingenting. Nej. Det är folk som går med och frågar, vill du bli moderator? Och då säger de, ja. Och det är det liksom. Men sen på senare tid så har jag så här betalat några för att jag tycker att de gör så pass bra jobb liksom. Men det var på senare sikt liksom. Och sen så på senare sikt så anställde jag en tjej som är som min assistent. Men det var inte under den här tiden. Nej.
Och sen så beskrev du att det här involverar också en hel del resande. Och hur sker de här resorna? Hur blir det av, så att säga? Hur vet du vart du ska åka, vad du ska göra? Ja, jag kan till exempel fråga chatten vad de vill att jag ska åka någonstans. Och sen så åker jag dit. Eller om det är något ställe som jag känner att jag vill åka till. Eller om jag har en vän som gör samma sak som jag gör. Som jag vill åka och besöka. Och sen så gör vi det tillsammans och så vidare. Och vad är det som du gör då på de här resorna? Alltså livesänder med en kompis. Som kanske bor i ett land eller så. Och i de här förfrågningarna då, från återvändande till det, som Skatteverket har skickat, där framgår det på dina svar som du har lämnat genom det här ombudet, Robin, att det finns ett uppdragsavtal och det finns en manager och så vidare. Vill du berätta om det, vad det handlar om? Jag tror att det var under en viss tid som jag hade en person som ville ge mig sponsorer. Och om jag fick sponsorer så skulle han ta en så här viss procent typ. Men det blev liksom inte av så jättemycket. Jag tror att det blev av en gång eller sådär. Men det var inte som att det var en manager. Det var mest så här en person som bara hjälper mig med sponsorer då och då. Så han hade liksom inte kontroll med någonting som jag gjorde eller så. Nej. Nej. Och vem går de här intäkterna du får? Är det någonting som du får behålla helt själv eller är det någon som också vill ha en del av kakan? Det är ju Twitch som tar, vad blir det, 30%. Så Twitch tar ju det först, men det sker ju innan. Och sen är det väl bara jag. Och hur går det till då? Det här att Twitch tar 30% först. Hur skulle jag kunna börja livestreama och bara köra? Det sker automatiskt. Det sker automatiskt för att man signar upp på den här Twitch? Ja. Exakt. Är det någonting man skriver under eller någon kontakt man tar med någon? Nej, det är vem som helst. Om du skapar liksom ett login på en YouTube-kanal och det vill säga saker och ting sker. Jag känner inte de här människorna. Det är ju anställda för Twitch. Jag är mer som bara att jag använder mig av webbsidan. Liksom. Då är jag med. Och när du säger att du reser, då, eftersom att jag är gammal så tänker jag att du står på en scen och pratar i mikrofon, men det är inte det du gör. Du reser iväg, du gör någonting för att vad? Vad är det du gör på de här resorna? Jag går runt utomhus, jag går på olika liksom, event kanske eller sådär. Alltså event som typ så här, men det finns en marknad i Rom som jag vill gå dit för att någon sa i chatten att det finns. Det är väldigt så här, spontant att jag åker bara runt och liksom gör lite som jag vill. Liksom, jag skulle lika gärna kunna om det var liksom, om jag kunde göra det här. Jag skulle bara kunna ta upp min kamera och börja livesända det här just nu och folk skulle titta på det. Det är väldigt så här, spontant. Det är inte som att det är planerat eller att någon har anställt mig dit eller ingenting sånt. Det är bara jag som så här, ja det här är för skoj, skulle jag åka hit, det blir kul och folk kommer tycka att det är roligt liksom i chatten. Har man någon liksom, speciell lokal eller? Runt utomhus. Ja, och om det inte är utomhus, om det är inomhus? Då går jag kanske till ett café. För att det är alltid allmänna platser. Det är inte som att jag behöver boka in ingenting sånt. Nej. Och hur är det när du inte är utomlands då? Utan när du är i Sverige eller när du är i USA? Eller när du, Ja, jag kan ju, så här, när jag är i USA så kan jag ju livestreama från min dator till exempel. När jag bara sitter och pratar med chatten och så vidare. Och då tolkar jag det som att du befinner dig hemma, så att säga? Ja, hemma i USA. I liksom inne i en bostad, så att säga? Ja, exakt. Och hur har det varit i Sverige då? Då har jag väl för det mesta varit utomhus och så vidare. När jag väl har liksom gjort det här. Speciellt under 2020 var därför jag liksom, på det sättet som jag hade så roligt under 2020 för att jag var så ledsen över att jag och min man var separerade. Okej, och när det gäller utrustning till exempel, är det någonting som du betalar själv eller är det någon annan som betalar för det? Nej, det är jag som betalar det. Till exempel telefon och så vidare och så att jag kan få liksom, täckning och så vidare för att jag ska streama. Okej, så nu, du har beskrivit då under både 2020 och lite grann under 2021 hur det kommer in pengar på ditt konto. Och vad är anledningen till att du tänker att ingen behöver veta om detta? Och nu pratar jag inte bara generellt, utan nu pratar jag, man kan ju deklarera eller skatta även om man är en liksom privatperson, alltså i tjänst, eller så kan man göra det som näringsidkare. Jag hade ingen med avsikt att ingen skulle veta detta. Det kom inte till tanken. Och hur reagerade du när du fick deklarationen av Skatteverket?
Att jag ville liksom lösa det på rätt sätt för att jag tänkte att liksom, oj, det här händer nu liksom. Jag hade inte tänkt att det skulle bli på det sättet. Och varför då? Varför? Varför tänker du att du inte ska betala skatt för de inkomsterna du tjänar? Oavsett vilket inkomstslag så att säga, som det handlar om. Jag tänkte inte, jag bodde i USA. Det är liksom, om jag är på plats i USA och jag bor i USA och det är där jag är och jag inte bor i Sverige. Så då kommer det inte till tanken till att jag ska liksom bokföra här. Nej, har du bokfört i USA? Ja, Så du har bokfört 2020 i USA? 2021. 2021, där har du bokfört? Ja, Ja, och vad menar du med bokföring då? alltså betala skatt. Okej. Ja. Det är det du menar. Du har betalat skatt 2021 säger du i USA. För vilka inkomster då? För exakt samma sak som jag... Så du har betalat skatt både i Sverige och i USA samtidigt? Ja, alltså jag betalade skatt här för att jag ville liksom lösa allting och så tänkte jag att om jag betalar det så liksom kan jag liksom lösa allting. Och hur har du löst allting då? Jag ville bara göra rätt så att det inte blir så att jag liksom hamnar i en dålig sits för att allting är ett misstag. Men har du någon gång under hela den här processen med Skatteverket sagt till Skatteverket att jag betalar skatt i USA? Ja. Har du gjort det? Jag pratade med Robin och så sa jag att jag är i USA och jag ska betala skatt i USA. Och är Robin Skatteverket? Nej, men han hade ju kontakt med Skatteverket. Ja, men har du haft kontakt med Skatteverket och sagt att Eller jag i början. betalar... Ja, men han sa att det var han som skulle ha kontakt med dem och så att det är han som har kontakt. Så jag har ju bara pratat med Robin och så vidare. Och så sa han att han kommunicerar med Skatteverket eftersom att allt det här är så komplicerat. Liksom, jag vet inte hur man bokför eller hur det funkar eller så vidare. Så det är han som har... Jag har ju bara lämnat all information att jag bor i USA. Jag har ju bara lämnat information till honom som han ska liksom prata med dem. Jag tänkte inte att varför skulle jag inte kunna lita på att han pratar med den som är experten? Men varför har du registrerat dig som näringsidkare efter att Skatteverket påbörjade sin utredning? Du menar här? Ja. För Robin sa bara, men skriv här. Och gjorde du det då? Ja, för jag litar ju bara på att men det här är det jag ska göra för att det blir rätt. För att det är det han har sagt att jag ska göra. Och vad stod det i det här materialet då? Han förklarar, alltså bara allting som vi hade pratat om, men om vi ska gå till nästa sak nu så måste du göra det här nu. Så jag sa okej, men då gör jag det nu då. Jag är jättedålig på att läsa och liksom är väldigt så här, om det är någon som kan tolka saker och ting för mig och de säger att det här är det, då är det bara okej, men då det är liksom lugnt. Varför ska jag så här, inte tro på en revisor som jobbar som en revisor? Så att Känner du någon annan revisor eller någon annan som driver något företag som du har kunnat fråga eller har frågat? Ja, men de vet inte hur det funkar med streaming. Nej, men... De vill inte ens röra ämnet för att det är så komplicerat och svårt. Det var liksom vad jag vet för det. För jag tror att jag pratade med min mamma som känner revisor och den personen var så här, nej men jag vet inte, det här är liksom jättekomplicerat. Det var då jag pratade med min vän då, Ellen, som hade kontakt med Robin och sa att men han är bra. Så här, du kan lita på honom. Så okej, men då gör jag det. Då litar jag på honom och jobbar med det här liksom, med honom. Liksom. Men om jag tänker, du har ju berättat att du har betalat, enligt din uppgift, då, skatt i USA för 2021. Och hur var det med 2020? 2020 betalar jag här. Och när gjorde du det då? Under 22. Ja, och hur kommer det sig att det tog 2 år? För att vi försökte jobba igenom allting och så vidare. Men som jag sa, jag tänkte inte så jättemycket. Det var mest att jag fick in pengar när jag var ute och streamade och sen så betalade jag pengar på att resa. Så att jag liksom såg inte hur mycket som det var och jag tänkte liksom inte på det överhuvudtaget. Försökte du ta reda på vad du skulle göra med de här pengarna som kom in på ditt konto? Nej, men jag frågade väl bara typ så här, min vän eller så vidare som gjorde samma sak och de sa liksom, nej men det är liksom, det är lugnt. Alltså det var liksom inte så mycket, det kom inte till tanken liksom. Och vad din mamma sa du? Varför frågade du henne? För hon jobbar på TV4 och har jättemycket kontakter. Ja. Så hon känner väldigt många olika liksom, delar av, ja. Just det, som anställd eller som egen Hon är företagare? anställd men så har hon eget firma också liksom. Ja. Okej, så hon har eget företag också. Och vad fick du då för information då av henne?
Nej, men hon sa väl bara så här att jag känner en person som är en revisor. Och sen så hade vi det samtalet, men det var liksom, det är för komplicerat och väldigt, alltså den revisorn är äldre och vet inte hur det funkar med livesändning och streaming och sånt där. Men visst var det så, din pappa var polis också, va? Var det så? Ja. Frågade du honom någon gång om Nej, men han skatten? vet ingenting. Eller? Det är inte som att jag bara kan fråga vem som helst och folk vet hur man bokför och hur sånt där funkar. Det är väldigt nisch, liksom. Allting är väldigt... Det är ovanligt och det är ingen som riktigt vet hur man gör. Jag har ju pratat om det här på senare sikt också, liksom, med vänner som gör samma sak som mig, och de förklarar för mig liksom att de har försökt ringa in till Skatteverket många gånger angående sånt här och ingen vet hur man gör, och speciellt inte under covid. Men om vi säger så här då, du vet inte hur man gör det här. Nej, men därför jag Det ena handlar ju om skatt, att man ska betala skatt på det man tjänar. Och det andra är bokföringen. Så nu vi släpper bokföringen en liten stund, så är det bara skatten. Och du fick in massor med pengar på ditt konto under hela 2020. 500 drygt 1000. Vad tänkte du om de 500 000? Jag tänkte inte att det var 500 000 för att det mesta hade jag spenderat på att resa. Så jag tänkte inte hur mycket det hade kommit in. Nej. Och sen så kommer det då en deklaration från Skatteverket som är tom. För du har ingen har rapporterat att du är anställd någonstans under 2020. Den kommer under våren 2021. Hur reagerade du på det? Jag trodde bara att det var som att nej, men här är liksom deklarationen som det hade varit liksom åren innan, och att jag bara sa okej, liksom, det är väl så det är. Jag vet inte. Jag tänkte inte liksom alls på det överhuvudtaget. Nej. Och när det gäller 2021 då? Året efter. Där har du sagt nu att du har betalat skatt i USA. Ja. Stämmer det? Ja. Och det var ju en av frågorna som Skatteverket ställde till dig. Hur kommer det sig att du inte har besvarat den frågan med att du betalade skatt Jag i vet USA? inte, jag tror att jag besvarade den, men det var ju Robin som hade skickat in. Så jag vet inte hur det missades eller så vidare. Men jag vet inte, Var det något material du själv läste? nej, men jag tror att jag skickade in till honom. Jag skickade in till Robin, nej, men här är svaren på frågorna. Och sen så skickade jag in till honom, och sen så skickade han väl det in till Skatteverket. Men tycker du inte själv att det är konstigt att behöva betala skatt på 2 ställen för inkomster? Ja, men jag bodde ju i USA. Liksom, eller jag bor i USA. Jag bodde då i USA och jag bor i USA. Ja, det är din uppfattning. Och varför då har du inte sagt till Skatteverket jag vill inte betala skatt här för jag har redan betalat den någon annanstans? Nej, för att det hade inte betalats ännu. Det tog en jättelång process med allting. Vilket ändå är liksom okej för Skatteverket då i USA. Att saker och ting tar en längre process för att jag var fortfarande i hela giftermålsprocessen och så vidare. Så att det skulle ske liksom senare. Och när skedde det då? I år. För 2021? Ja. I USA? Ja. Har du klagat på det här beslutet som Skatteverket har meddelat att du ska betala skatt här 2021? Ja, jag tycker inte att jag ska betala skatt här för 2021 eftersom att jag bor i USA. Nej, och har du överklagat det beslutet? Ja, jag har jobbat på det. Eller vi gör det här just nu. Right? Men det är inte gjort nu? Nej, men det är därför jag har ju pratat med advokater och så vidare för att det här ska lösas också. Liksom. Och jag har ju sagt det till Robin att jag bor i USA. Jag har ju sagt det liksom, han säger att han har sagt det till Skatteverket. Jag har försökt sprida den här informationen så gott det går. Men jag har ju bara liksom försökt göra rätt med att gjort det som jag har blivit tillsagd att göra. Men har du gjort några egna kontroller? Det är väl det som är frågan. Ja, jag har väl pratat med de personer som är inblandade. Du, din boendesituation har vi varit inne på lite grann. Vart du bodde. Du har sagt att under 2020 så var du ju mestadels i Sverige på grund av covid, var det så? Ja. Och under 2021 då? Hur bodde du då? Jag bor i USA. Ja. Och hur var du där hela tiden eller var det någon annanstans? Jag besökte vissa ställen, till exempel jag reste på andra ställen och så vidare. Jag besökte Sverige, ja. Men jag bodde i USA. Jag besökte Sverige under tiden när jag skulle göra min green card-process med K1-visa då. När jag åkte till amerikanska ambassaden och så vidare. Så behövde jag vara här och så vidare för att jag behövde gå igenom alla de här grejerna. Så det var ju besök. Jag bodde i USA. Okej, och vart var du folkbokförd då? De har inte ett sätt så att man är folkbokförd i USA. Det är mest att man har liksom att man är på plats där. Det är inte samma sak som i Sverige. Nej. Hur var det här då i Sverige? Ja, då var jag skriven här. Men det var ingenting jag liksom tänkte att man behövde göra heller. Men jag bodde inte här. Nej, och varför var du skriven här då?
För att jag hade inte skrivit ut mig. Och vad var anledningen till det? För jag visste inte att man behövde göra det. Gjorde du några kontroller? Ringde du Skatteverket och frågade? Nej, men det kom inte i tanken att det är någonting man behöver göra. Men det har pågått en ganska lång process av det här visumförfarandet ända sedan 2019 Ja, som men jag till förstår exempel det. i USA så behöver man inte skriva in sig. Det funkar inte på det sättet. Så att jag tänker att det är likadant. För jag tänker bara USA hela tiden. Vänta bara på frågan. Under 2019 så påbörjades den här visumprocessen om jag förstår det. Den pågår under ganska lång tid och du får till slut ditt visum någon gång våren 2023. Stämmer det? Ja, Eller? ja exakt. Ja, då får jag mitt green card. Ja. Ja, precis. Och då undrar jag, under hela den här processen med alla de här advokaterna i USA, med ambassadkontakter och så vidare. Hur visste du hur du skulle göra det? För att jag pratade med en amerikansk advokat som sa åt oss, Avelino. Ja, Som sa hur vi skulle göra allting. Och det var ju väl det liksom vi litade på. okej. Och vad är då anledningen till att du inte gör motsvarande kontroll i förhållande till vart du ska skriva någonstans? För att jag tänkte bara USA. För att jag ska till USA så jag behöver gå igenom processen för att liksom immigrera in till USA. Så det är väl det jag gör. Så jag tänker ju bara på det. Jag tänker inte alls på Sverige överhuvudtaget. Jag vet inte hur det funkar här. Kan det vara någon i Sverige som är intresserad av vart du bor? Som är intresserad av var jag bor? Ja. Som vad då? Till exempel Skatteverket? Ja, jag vet inte. Jag tänker inte på sånt. Det är väl mest att jag är där borta. Och jag har liksom inte tänkt att det ska vara något konstigt liksom. Nej. Och så idag har jag visat några transaktioner, eller ganska många transaktioner och en liten sammanfattning av det. Och där omfattande transaktioner är gjorda 2020 i Sverige och i USA ganska mycket 2021. Men du har hela tiden betalat en hyra under hela den här perioden från både 2020 och 2021. Och vad är anledningen till det? Eftersom att det har dragits från mitt konto. Och varför Och då? så har jag kompenserat det. Ja, men för att det var ju så det var innan. Och varför var det så innan då? För att under 2018 så bodde jag i Sverige. Och under 19, alltså eller inte riktigt, men jag var ju inte här då. Vem står på det här kontraktet då? Jag står på kontraktet av min syster. Men min syster har ju bott här. Ja. Det är det. Så att då har vi bara kompenserat det på andra sätt senare för att det har dragits av från mitt konto. Och hur är det med bredband och telefon, abonnemang? Men det är väl saker och ting som jag bara så här glömt säga upp eller liksom, det är väl saker och ting som jag inte liksom tänkt på. Jag brukar inte sitta och så här, titta exakt. Nej, och varför har du inte tänkt på det då? För att jag är dum och inte tänker till på sånt där. Jag har liksom andra saker att tänka på huvudet. Och om din syster bor där, varför betalar inte hon hyran då? Ja, men det gör hon fast hon kompenserar på andra sätt och min pappa också liksom. Ja, och varför behöver du vara involverad i det? Eftersom att det bara drogs av. Vi tänkte inte på att vi behövde fixa någonting eller ändra någonting. Det var mest bara, men det sker. Vi tänkte inte så mycket på det. Nej. Och hyran till fastighetsägaren Arbetarbostäder, va? Ja. Är det som är fastighetsägaren? Det finns ju jag visade på kontoutdragen att det är avdrag på ungefär 7 000 lite drygt. Först var det via Prioritet Finans som jag förstod det och sen så är det vidare med direkt till fastighetsägaren. Är det samma fastighetsägare då på den här adressen? Är det Wennerbergsgatan? Jag vet inte riktigt, jag är inte helt säker. Men det är väl det som står, alltså det är väl de som äger de bostäderna. Så det som, Har du betalat hyra för någon annan bostad? I USA? Ja, men här i Sverige? Nej. Nej, så att den transaktionen som gäller Arbetarbostäder, det är kopplat till den här folkbokföringsadressen som du har skrivit på Wennerbergsgatan? Ja. Ja. Okej, och när upphörde de här hyresbetalningarna då? När upphörde de? När slutade du betala för hyra här? De dras fortfarande, men jag får bli kompenserad så vi har ju inte så här tänkt alltså att så här, varför ska vi ändra regler? Så det är väl bara så himla lätt att bara... Och varför står det på ett hyreskontrakt om du inte bor här? Men nu är jag ju utskriven. Ja, men varför står det då på ett hyreskontrakt? För att min syster bor där. Ja, kan hon inte stå där själv? Jo, det kan han väl göra. Men det var någonting vi bara inte riktigt tänkte på. Och tänker på nu? Ja, fine. Det är någonting som jag tänker på nu, antar jag. Och hur är det med bredband, telefon, abonnemang? Ja, men det kan jag väl säga upp. Ja, men till exempel så är det betalningar till Telenor Sverige. Ganska omfattande också månatligen. Ja. Ja, är det din syster som har den telefonen också? Nej, det är min streamingtelefon. Ja. Jag har ett simkort som jag fortfarande betalar av. Även fast jag är i USA. Så jag har fortfarande mitt simkort. Och det är ett svenskt simkort? Ja, Ja. för att jag ska kunna så här, streama under 2020 i Sverige.
Ja. Från min andra telefon. Vi har 2 telefoner. Alltså du menar att du fortsätter att betala för 2, 3, 4 år tillbaka i tiden än idag? Ja, för att jag tänker inte på att säga upp sånt där. Ja. Okej, och när i tiden flyttade du till USA enligt din uppfattning? Enligt min uppfattning så flyttade jag i slutet av 2020. Men det var tänkt att jag skulle flyttat långt innan det. Och vad är det som gör just den tiden som det här var då? Och då kan jag vara i USA för att då är covid slut. Då kan jag äntligen resa liksom tillbaka. Kunde du arbeta i USA? Jag gjorde samma sak som jag gjorde tidigare. Ja. Men hade du rätt att arbeta där? Ja, det kan jag väl göra. Jag frågade dig, hade du rätt att arbeta i USA innan du fick det här green cardet? Ja, jag kunde ju streama och så vidare. Och hur kunde du det då? För det är ju så himla lätt att bara streama. Det är bara att logga in och streama. Ja, men fick du arbeta i USA innan du fick det här green cardet? Ja. På vilket sätt? För jag vistades bara där. Och liksom streamade. Det är väl enkelt att bara börja streama. Ja, och då är frågan, får du ta en anställning för att börja jobba på något ställe? Eller kan du driva företag innan du får det här green cardet? Ja, alltså det funkar ju på andra sätt. Det är bara så här, du jobbar ju och gör allting själv. Det är det liksom som sker. Och eftersom att det är min man som bor där och jag bor där med honom. Och jag är ju där med min man. Så är det såklart att jag får jobba. Så du skulle kunna gå till en matvaruaffär och säga att du vill börja jobba där? Kanske inte just på det sättet eftersom att jag inte har liksom alla andra så här uppgifter. Så typ så här social security och så vidare än. Nej. Men det jag gjorde just då, det går att göra det. Och varför gör du det då? Varför jag gör det? Eller varför går det att göra, enligt din uppfattning? För att det är liksom som en egen anställning. Jag vet inte, det är väl bara att börja streama. Det är liksom inte, det är ingenting krångligt med det överhuvudtaget, det är bara jättelätt. Okej. Och sen så gifte du dig i december 21, var det så? Ja. Och vart gifte du dig någonstans? I Florida. Ja. Och var ni iväg sen efteråt då, på någon resa eller så? Om vi reste efter vi gifte oss i Florida? Nej, vi har väl för det mesta varit i Florida. Vi har väl rest runt lite i USA. Lite då och då. Men ni åkte inte på någon liksom regelrätt smekmånad eller så? Nej, inte än. Vi har försökt. Vi har inte riktigt haft så här tid för det ännu. Nej. För att jag var ju liksom fast i USA under den här tiden också. Så att jag kunde inte åka utanför USA och så vidare. För att jag var i hela green card-processen. Så att vi har ju bara flyttat allting för att allting har tagit så pass lång tid. Vi går vidare och pratar lite om bokföringen. Du har ju redan varit inne på det lite grann. Men hur har du kunnat följa hur den här verksamheten gick? Hur kunde du veta hur det gick i företaget? Vad menar du med det? Så här tittarmässigt eller vadå? Jag har påstått att du inte har bokfört. Och jag tror att det är vi inte oense om, utan att det har skett senare. Och under 2020, hur visste du hur mycket pengar du hade att röra dig med? Hur visste du vilka fakturor som skulle betalas och om du hade råd med det? Och hur det gick för jag din tittade verksamhet? väl mest bara på kontot och såg hur mycket som fanns där och hur mycket jag kunde liksom, så här, om det fanns liksom 30 000 kronor och det kostade en resa att åka någonstans för 10 000 så bara, men då har jag väl råd med det. Så du tittade på kontutdraget helt enkelt? Jag kollade bara så här, men jag kan åka hit liksom, så här, det är väl lugnt. Ja. Och kunde du göra någon prognos av någon slag av hur det skulle gå så att säga framåt? Eller hur tänkte du? Det var bara, jag tänkte inte så mycket. Det var bara väldigt så här, spontant av att det var det här jag höll på med för att det var roligt. Nej, okej. Det var mer det kändes mer som en så här, hobby att jag bara gjorde det här för skojs skull och så här, och sen så liksom gick det bättre och bättre. Och när är det du tycker att det inte är någon hobby längre då? Ja, det vet ju inte jag riktigt, men kanske om det blir ett antal liksom, pengar på kontot. Jag vet inte. Jag vet inte riktigt vad som liksom står i lagboken om sånt. Nej, men jag tänker du använder begreppet hobby nu här. Ja. Och då sa du, det var min hobby. Ja. Ja, och den genererade en hel del pengar. Ja. Ja. Och talade du om det för Skatteverket? Att den här hobbyverksamheten hade genererat pengar? Nej, för jag trodde inte det var någonting jag behövde göra. Och varför trodde du det? Jag tänkte inte på det. Berätta, hur tänkte du inte?
Ja, men för att jag var ju bara i processen med att jag försökte liksom ta mig till USA. Det var det enda det handlar om. För mig, och det var bara så men jag gör det här just nu för att det är liksom kul för mig att göra någonting medan jag är liksom i så här stor sorg över att jag inte kan vara med min man liksom. Det var ju liksom en väldigt stressig period. För covid och så vidare. Och det var ifrån liksom den personen som har gått igenom så mycket med och nu liksom stängs allting ner och man vet inte vad som kommer hända. Men du, vad skulle du själv säga att du har tjänat på det här då? Under 2020 och 2021? Hur mycket? Ja. Vad har ni sagt? Vad var det snitt eller över 2 miljoner? Och du säger att du har skattat för del av det under 2021 i USA? Ja, hur mycket var det? Jag tror att det var någonting 300 000 kronor och sånt där. Jag minns inte riktigt. Och för vilken typ av inkomst var det som du skattade för i USA? För vilken inkomst? Ja, Över allting. Ja, var det som tjänst eller var det i form av näringsverksamhet eller Nej, jag vet hobbyverksamhet? inte hur det där funkar. Nej. Jag har bara fått hjälp av min advokat där och som liksom tax agency där borta som har hjälpt mig med sånt liksom. Jag förstår. Hur reagerade du när du fick det här beslutet från Skatteverket då? Att de tycker att du är näringsidkare eller bedriver näringsverksamhet och att du ska beskattas för det 2020 och 2021? Ja, jag blev chockad och sen så tänkte jag bara okej, men jag måste liksom se till att allting blir rätt liksom. Och vad är det som får dig att bli chockad? För att det var någonting som jag inte hade tänkt på alls och sen så helt plötsligt så kom liksom jag hade ingen aning om det. Men du, den första frågan som Skatteverket ställer till dig, då skriver de ju ganska långt i brevet, jag läste det, och de skriver att de har sett att du har fått in pengar på ditt konto och att det kan antingen beskattas som inkomst av tjänst i näringsverksamhet eller att du är hobby, men då ska det också vara i tjänst. Läste du det här brevet överhuvudtaget? Eller vad var din första reaktion när du fick det här? Ja, det gjorde jag. Men jag vet inte om jag riktigt så här förstår vad som hände. Det var därför jag kontaktade någon som kunde hjälpa mig att liksom förklara för mig vad det här är och som kunde säga till mig vad jag behövde göra för någonting. Och vad är anledningen till att du kontaktar någon annan än Skatteverket? För jag trodde att min revisor var den personen som jag kunde kontakta och hjälpa mig med det här. Och när i tiden sluter du avtal med den här revisorn eller den här bokföraren? Vi började prata ganska direkt efter jag hade fått mitt mejl från Skatteverket. Så du får först ett brev från Skatteverket och sen kontaktar du den här personen? Och vad är anledningen till att du inte kontaktar Skatteverket jag och tror frågar? att jag svarade på Skatteverket och besvarade frågorna och så vidare. Ja, genom ett ombud. Men varför ringer du inte upp Skatteverket om du har frågor? Kontakta Skatteverket på en gång. Man har rätt att vända sig till ombud. Ja, det låter som en konstig fråga tycker jag. Ja. Och vad är anledningen till att det är det första du gör, så att säga, väljer och... Det var det rätta att göra. Jag trodde att det var det man behövde göra. Men du läste det här brevet och Skatteverket skriver att det finns flera sätt att beskatta den här inkomsten som du har haft. Och vad är anledningen till att du väljer just en revisor? För att jag trodde att en revisor skulle vara en expert på just det här ämnet som jag kunde prata med och fråga hur man ska göra. Okej. Vad känner du till om bokföring? Vad är det för dig? Antar jag liksom som ett kvitto på hur man ska skatta? Eller? Det är väl en bokföring? Och det kan vara, en del är ju skatten så att säga och det andra del är ju bokföring. Så att om vi bara pratar bokföring. Det är väl mest så här informationen med hur pengar och så vidare går runt och hur det ska liksom deklareras för hur mycket man ska betala skatt. Det är din bild av bokföring. Ja. För jag tror att visst var det så att du fick den här frågan i ditt förhör också hos skattebrottsenheten? Det minns jag inte. Nej, men du fick den frågan på skatte när du var på förhör. Och vi ska se här. För där svarade du på vad det var för dig. Ska jag gå fram till den sidan. Och då förhöret börjar på sidan 303 i förundersökningsprotokollet. Och jag scrollar ner till ska vi se här. Sidan 307. Och då är det
har du fått frågan, det är första frågan på sidan 307. Och med rättens tillåtelse så läser jag upp det, för det avviker. 307. 307. Och då var frågan, vad vet du om bokföring? Minns du vad du svarade då? Förmodligen liksom hur man ska skatta och så vidare. Eller vad liksom det som har kommit in och hur man ska skatta. Och då har du svarat så här, min mamma har eget företag. Jag vet att man sparar på kvitton och så vidare. Så man ser vad som kommit in och hur mycket som ska beskattas. Min mamma jobbar med smink, så det är en helt annan grej. Ja. Okej, då har du svarat att man sparar på kvitton. Ja. Och du har också sagt att hur man ska beskattas. Ja. Men vad innebär det då att spara på kvitton? Mest att kunna redovisa liksom, vad man har lagt utgifter på, vad man har fått in, antar jag. Ja. Har du sparat på kvitton? När jag fick reda på att man behövde spara på kvitton så sparade jag på kvitton. Men det var mest så här att jag hade kvitton och så vidare. Ja. Men inte som att jag har suttit och så här samlat ihop pappersgrejer eller så, nej. Nej. Tänkte du att någon behövde veta om att du hade underlag för de här transaktionerna? Ja, men transaktionerna finns det ju bevis på, för att det finns ju liksom på Twitch och på PayPal och så vidare. Som att jag tar bort det om det ska liksom vara som ett kvitto. Men när det kommer till så här att jag bodde på det här hotellet eller så vidare, så vet jag inte. Så här, jag tänkte inte så mycket på det. Okej. Vi pratade lite om den här Robin, och du tog kontakt med Robin i samband med det här att Skatteverket kontaktade dig. Hur kontrollerade du så att han gjorde rätt? Jag litade bara på honom. Ja. Gjorde du någon kontroll så att säga? Ja, jag frågade min kompis som hade honom som revisor och frågade om han var bra, och då sa hon ja. Och materialet som han tog fram, gick du igenom det? Kontrollerade du det på något sätt, att han skötte sitt arbete? Ja, jag hoppades det, men jag är inte världens så här, expert på just när det kommer till bokföring och siffror och så vidare. Så att det är väl han som är experten, så jag litar ju på honom. Okej. Så jag lät honom göra det, och sen så sa han, men nu har jag pratat med det här och det här ser jättebra ut och det är avstämt. Liksom. Han sa liksom att Skatteverket har sagt att allting ser rätt ut och så vidare, och att allting har gått igenom liksom bra och tydligt. Så jag tänker bara, men vad bra, då går vi på god fot här och liksom löser allting. Det är vad jag tänker, och det är den bilden som jag får under hela den här tiden. Jag förstår. En sista fråga. Vi var inne på det alldeles nyss, det här med dina kvitton. Finns det några underlag sparade till den här verksamheten för 2020 eller 2021? Jag tror inte för 2020, kanske 2021. För att då bodde jag i USA och där får man kvitton på mail. Och det var sparat. Och är det någonting som finns så att säga till den här bokföraren? Har han fått de här? Ja, han har fått dem. Ja. Och det här åtalet då som vi har uppe nu. Vad tänker du kring det? Vad tänker du att du är åtalad för bokföringsbrott 2020 och 2021? Vad jag tycker om det? Ja, vad tänker du om det? Att jag förstår inte hur jag hamnade här överhuvudtaget. Jag har försökt bara göra allting rätt, och det känns jättejobbigt. Allting är jättestressant. Men det liksom tar jättemycket av min tid och jättemycket av min energi. Jag har liksom varit jätteparanoid. Jag har varit så här, ifrån min man igen nu för att jag har varit fast här under den här tiden. Det känns jättejobbigt. Hela grejen. Men jag har verkligen bara försökt göra allting rätt liksom, sen jag fick reda på att det fanns ett problem. Jag ska alldeles strax runda av, men jag visade ju den här sammanställningen av ditt kontoutdrag med röda och gula markeringar. Ja, och din försvarare visade också det under sin presentation. Och om vi bara, för 2020 där säger du, håller du med om att där var jag i Sverige för det var covid, eller hur? Och under 2021 så där har du enligt din uppfattning flyttat till USA. Och då har du redan pratat om det här med varför du har betalat hyror och så vidare. Det har vi varit inne på. Under 2021 så finns det ju korttransaktioner gjorda i Sverige. Och det är både under juli, det är under augusti, det är under september, det är under oktober. Det är under de månaderna under 2021. Plus i början av året, där var det också under februari och mars. Så totalt är det under 6 månader
så finns det transaktioner på det där året. Vill du berätta om hur det kan komma sig att det finns korttransaktioner gjorda i Sverige under 2021? Transaktioner för 6 månader. Det vet Ja, jag det är om att kortköp inte är. under de här månaderna. Dels är det, vi kan titta på det igen, men det var under februari 2021 så har du handlat i Sverige. Ja, då var jag på besök. Och i mars 2021 har du handlat i Sverige. I april har du inte handlat i Sverige, men däremot i juli, augusti och sen Det var när jag september var på och besök oktober. och så vi väntade på amerikanska ambassaden att kunna ta in mig och så vidare. Ja, Så och jag, hur gjorde du då med din streaming under den här tiden? När du, jag streamade lite grann men inte så pass mycket eller sådär. Nej. Jag var mycket mindre under den tiden. var det det? Ja. Ja. Det var inte lika mycket som när jag var i USA. Nej. För åtalet för 2021, där är ju ett grovt bokföringsbrott. Och där har intäkterna varit 1,8 miljoner lite drygt. Så det är ju mycket mer under 2021 än vad det är under 2020. Men din bild är att det har varit under den tiden du har varit i USA, är det så? Jag bodde i USA under hela 21. Okej. Och för att bo i ett annat land så är det ganska många månaders vistelsetid här i Sverige. Vad säger du om det? Jag åkte på besök och sen så åkte jag ju till Sverige för att ta min medicinska grej i Göteborg och sen så åkte jag ju till amerikanska ambassaden. Så jag väntade under den här tiden så väntade jag på mitt brev med K1. Och hur försörjde du dig då? Då streamade jag också. Bra, men jag har inga fler frågor. Tack. Försvararen, varsågod. Lillon Lindberg, vet hon om att vi förtjänar? Jag tänkte om hon har suttit en timme. Hon sitter nog och väntar utanför. Vi har nog inte underrättat henne, va? Jag tänkte mamma skulle säga att jag kan gå ut och säga. Men jättegärna. Ja. Varsågod. Ja, tack så mycket. Jag tänkte kanske även använda PowerPointen. Är vi uppkopplade eller är det så? Nej, den är inte. Där. Så. Den funkar nu. Jo, jag tänkte ställa frågor till dig då. Det är ganska många områden att fråga om, men för att göra det så klädsamt, höll jag på att säga, som möjligt så tänker jag när vi vet ju om att det här har varit en resa bakåt i tiden från att du träffar Robin fram till att du får det här brevet någon gång från Skatteverket i december 2021. För då skriver de till dig och frågar om du har fått intäkter, de har noterat det på ditt konto. Och så vänder du dig till Robin, som du säger. Och hur mycket betalar du honom för, kommer du ihåg det ungefär? Ungefär typ 16 000 tror jag. Ja. Var det vid varje tillfälle eller totalt? Eller? För varje år. Ja, för varje år. Så han fick uppdrag att hantera det här och då fick han 16 000 kronor. Ja. Jag tror det. Någonting Okej. sånt där var det. Och sen så ställer han frågor till dig var du har bokfört, eller vad säger jag, var du har livestreamat någonstans. Var någonstans Jag tror vi gick igenom det tillsammans. Ja. Och för jag menar, bara för att få lite bättre hum om detta. För det finns nämligen en resultatrapport från Robin i förundersökningen. Vi har inte tittat på den, men om vi tar för 2021 så finns den med på sidan 189. Så tänkte jag fråga dig om här. Här ser vi då, om vi förstorar den där lite grann. Den här resultatrapporten som Robin har då, han har bokfört. Och så står det, du ser längst upp i vänstra hörnet där från den 1 januari 2021 till den 31 december 2021. Och försäljningen av Sverige momsfri 125 000 och sen försäljning tjänster till land utanför EU 1,7. När du ser de här siffrorna, känner du igen dem eller kan det ha varit belopp som du har nämnt var du har streamat någonstans? Ja. 125 000 kan det ha varit i Sverige under 2021 och resten är utanför, alltså till och med utanför EU. Kan man dra slutsatsen då att 1,7 att det är i USA? I USA, Ja.
Okej. Och sen så sa du då att du har varit i Sverige på besök, men du hade just flyttat till USA i slutet av 2020. Det var då du fick komma dit. Men när du väl är i USA, vad är syftet till att du måste åka till Sverige? Träffa familj och sen också hela visaprocessen. Ja. Som Men är det visaprocessen som styr och sen träffar du familjen samtidigt? Lite både och. Ja. Men jag menar, du säger att du var tvungen att åka till Göteborg. Du har inte förklarat varför. Jag åkte till Göteborg för att när man ska få sitt K1-visa från amerikanska ambassaden så behöver man ett visst läkarintyg. Så att jag inte har vissa sjukdomar, så att jag har fått alla vacciner som jag behöver. Och det finns bara på en plats och det är i Göteborg. Ja, okej. Så det var därför det var viktigt att jag åkte dit och så vidare. Men sen har det också varit besök med familj. Och sen också liksom för underhållnings skull så åkte jag ju runt i Europa. Ja, men nu frågar jag bara om Sverige. Ja, exakt. Ja. Ja. Så att, men är det som åklagaren säger i sina frågor till dig att i början på 2021, kanske februari, någonting mars, då är du i Sverige. Och är det visaprocessen då eller är det bara besök? Besök. Det var besök. Sen är det på sommaren. Då är det, då är det processen. Då är det vänta på besök. Ja. Exakt. Okej. Jag förstår. Sen när du väl hade fått kontakt med Robin och han bokförde han det här på en gång då? Eller hur gick det till? Kommer du ihåg det? Det tog väl ett visst tid eftersom att vi skulle få ihop all information och just se till att allting var korrekt och så vidare. Ja. Och när det gäller fördelningen, nu säger ju Skatteverket, eller framförallt åklagaren, att du har inte bokfört intäkter från början av 2020 och du säger själv att du visste inte riktigt eller du hade ingen... Ja. Men intäkterna under 2021, eller förlåt 20 då, när du fick in. Hur gick det i början på 2020? Var det full business på en gång? Nej, eller? verkligen inte. Nej. Men om du skulle beskriva det året så sen, var det långsamt? I början så bara gjorde jag lite för skojs skull och så vidare. Jag streamade kanske 1 timme eller 2, inte liksom så jättemycket. Sen närmare kanske så här majhållet så började jag göra lite mer. Och sen under sommaren så reste jag i Sverige, som ni såg att jag var i Italien och jag var i Tyskland och liksom då gjorde jag det mer eftersom att jag gjorde det med vänner som gjorde samma sak som vad jag gjorde. Så det var inte liksom tänkt i början överhuvudtaget att det skulle liksom bli världens grej. Det bara råkade bli så. Så man kan säga att det är en successiv ökning sakta men säkert? Ja, absolut. Men är det mer under hösten 2020? Eller? Ja. Så kan man säga? Ja, när jag är tillbaka i USA. Ja. Exakt, då var det mycket mer. Och det var Steven, var det han som inspirerade dig att hålla på med det här? Ja, eller för att det var där han liksom har gjort sin grej. Och när det kommer in pengar på det här PayPal-kontot som vi har talat om, det är ju där du får dina intäkter. Får man något kvitto då som man kan bokföra eller är det bara en insättning på kontot? Nej, det är mest bara ett namn på alltså e-mailadressen vart det kommer från något namn på personen som har donerat pengar. Men det är det enda man får när det kommer till PayPal. Det är lite som Swish. Du ser ett namn, liksom tack typ. Okay. Men inga kvitton. Men sen hade du även kostnader som fanns med för att du skulle resa runt, om jag har förstått saken rätt. Men vet du, hade du sparat alla de kvittorna eller var det mycket som du inte hade kvar? Det var mycket jag inte hade kvar. Nej, okay. Så du har inte kunnat dra av de kostnaderna heller? Nej, inte under 2020. Nej. Och under 2021 när du har varit i USA i huvudsak, men du har även rest i viss mån, har du sparat de kostnaderna? Då hade jag mer sparat eftersom att allting gick till min mail eftersom att i USA när du handlar någonting så får du det på mail och inte i papper. Men i Europa så får man det på papper. Och det var då jag var i Europa under 2020. Så då hade jag inte lika mycket kvitton. Men då hade du som sagt kontakt med Robin och han skulle vara duktig på det här området. Och under 2020, eller förlåt, när du väl hade kontakt med Robin, fick du in, eller sa han att det var några felaktigheter eller konstigheter? Eller? Nej, han sa att sånt här händer, det är lugnt, vi tar allting nu. Och jag pratade med Tobias och han säger att allting är okej och lugnt. Och att vi bara jobbar på det här, att försöka göra det rätt nu. Det är lätt sånt som händer för att det är ingen som riktigt vet i det här området när det kommer till streaming. Så hur man gör och det är väldigt många som faller för det här. Så att det är lätt, det är sånt som händer. Men vi löser allting nu. Så då försökte vi lösa allting.
Och sen förutom Robin som du fick hjälp av så har du fått hjälp av Lillon Lindberg som sitter där ute och väntar på oss. Hur kom hon in i bilden? Eftersom att jag visste om att jag behövde betala skatt till USA. För annars så skulle jag gjort ett brott i USA. Vilket känns inte särskilt bra alls. Så jag pratade med henne som är en expert mellan överenskommelser mellan USA och Sverige när det kommer till skatt. Och när jag pratade med henne så sa han att ja, men du ska betala skatt till USA. Och det är hon som har haft kontakt liksom, med USA på det sättet också. Och sagt att nej, men du har varit i USA under liksom en viss tid som gör att du är skyldig att betala. Men det var Så jag har ju bara lyssnat på henne som är expert i det här området. Liksom. Du har själv ingen ekonomisk utbildning. Nej, Och jag är så här, jag kan inte. tycker du, bara en sån fråga, tycker du det är svårt att läsa generellt sett? eller? Jag har dyslexi. Du har dyslexi? Okej, Så jag har jättesvårt med sånt där. Ja. Men okej, men då har du i alla fall anlitat först Robin, sen har du fått kontakt med Lillon. Och om jag har förstått saken är att Lillon var via Steven. Ja, för hon jobbar som sagt internationellt. Och när det gäller att skriva det i Sverige, det vet vi att du skrev av dig i Sverige i somras. På vems inrådan Det var det? Lillan som sa att jag behövde göra det. Okej, men det visste du inte innan? Nej, jag hade ingen aning om det. Nej. Skatteverket, när de ställde sin första fråga till dig, så du kommer ihåg det, vi pratade om det, att det var i december 2021. Vad tänkte du när du har hållit på med det här nu ett tag? Vad tänkte du att du hade hållit på med? Var det fritidsgrej det här? Det var bara för skojs skull. Ja. Under tiden när covid hände och det var liksom det jag kunde göra som var roligt för mig och som jag kunde känna mig bra på och ha kul med. Som jag hade andra vänner som gjorde samma saker. Liksom. För jag tittar på det här första brevet som Skatteverket skriver här. Som vi ser här. Här har jag gulmarkerat hobby. Att de lyfter upp två varianter. Ena är att det skulle vara någon form av näringsverksamhet. Det andra är att det är hobby. Vad tänkte du då när du läste det? Om du läste det? Ja, jag tänkte väl att att det är en hobby. Ja. Okej. Du säger att det var någon annan kompis som hade anlitat Robin också. Som också är influencer. Ja. Och så sa du också att det var svårt att få tag i någon som kunde bokföra det här. Är det här området? Vad har du fått uppfattning om det? Kan folk alla personer som jag känner som håller på med streaming eller TikTok eller andra områden har alla försökt ringt in till Skatteverket för att fråga hur man gör. Speciellt under covid. Och Skatteverket har bara sagt till dem, vi vet inte hur man gör, ring senare när covid är över. Att det är ingen som riktigt vet hur man gör. Att det är jättekomplicerat. Det är många revisorer som inte vill ta uppdragen av att göra det för att det är så pass komplicerat. Till exempel Robin har ju gjort fel för att det är så pass lätt att göra fel för att det är så pass svårt. Allting är jättekonstigt och det är så pass nytt yrke som ingen riktigt har tänkt efter hur man ska kunna ändra på saker och ting för att det ska bli lättare för dem som gör det som man gör. Så när jag pratade med personer i samma område som mig så sa de att de inte visste heller. Okej. Ja. Men sen säger åklagaren att du har då när det har varit... eller vänta, jag ska ta en annan fråga. Att du skulle ha ringt till Skatteverket. Men innan säger du säger ju själv att du inte riktigt hade en uppfattning om att det här var något annat än någon form av hobby. Just det. Och sen när det gäller skatten så frågade åklagaren där, varför har du betalt skatten i Sverige och i USA? Det låter ju som dubbelt ungefär. Men vad har resonemanget varit med Lillon om senare? Att ni ska ni göra någonting åt det? Ja.
Ja. Vi sa att vi skulle göra någonting åt det efteråt för att det går att betala in allting och sen försöka fixa allting och lösa så att det blir rätt. Så att det inte går vidare till någonting sånt här. Nej. Alltså, åklagaren använde ordet att man kan överklaga beslutet, men kommer du ihåg om man har diskuterat någon annat sätt att lösa det på? Det finns något som heter omprövning som man kan göra inom 5 år. Har ni pratat om det? Ja, vi har pratat om det. Okay. Vi har pratat om att vi ska försöka lösa det. Ja. Och jag har dessutom förstått att i avvaktan på det här så du har betalt in, förstår jag, 1 miljon kronor i skatt ungefär nu i våras. Jag betalar för 2020 och 2021 till Sverige. Det har ni gjort. Så fort jag kunde göra det så gjorde jag det på en gång. Ja. Så kan man summera här att efter att du förstått att det har blivit en fråga det här så har du dels tagit hjälp av Robin och sen Lillon och så har du betalat all skatt du kan betala. Så har det varit. Ja. Exakt. Ja, men jag tänker så här att vi kan låta Lillon komma in här så om det blir någon kompletterande fråga senare så kanske kan jag återkomma det. Hade åklagaren någon ytterligare fråga? Nej. Stänger vi spelning. Och eftersom det är försvaret som har åberopat det så lämnar jag ordet till försvararen. Varsågod. Ja, tack Lillon. Bara en liten kort bakgrund. Vem är du och arbetar du med? Som sagt, jag är skattejurist. Jag jobbar på Vialto Partners. Vi jobbar med internationell individbeskattning. Mest frågor om personal som arbetar gränsöverskridande i olika länder. Jag har jobbat som skattejurist sedan 97. Och innan dess så gjorde jag notarie meritering på länsrätten i Stockholm. Okej. Och innan Vialto Partners så var du på någon... Då var jag på PwC. PwC som kanske Så det är där jag var mellan 97 och sen vi blev Vialto Partners, vilket är 1,5 år. Jag förstår. Ja. Och i ditt arbete som skattejurist, vad är det för typ av frågor som du i huvudsak sysslar med? Vi hjälper då bolag som har personal som jobbar i ett eller flera länder. Flyttar mellan länder, men det kan ju också då vara privatpersoner som också flyttar mellan länder. Frågorna gäller ju när du blir dubbelbeskattad. Vilket land är jag bosatt i? Om jag är skattskyldig i ett eller flera länder. Det är den huvudsakliga frågan som kommer upp. Ja. Vilket land ska jag betala skatt i? Ja, det är de frågorna som vi har varje år. Ja. Och när det gäller Melina Göransson, hur kom du in i bilden där? När fick du ett uppdrag att hjälpa till där? Jag kom in i bilden i våras då. Melinas rådgivare från USA kontaktade mig och informerade om att det hade sannolikt blivit fel och undrade om jag kunde hjälpa henne. Syftet var att Melina ville göra rätt. Inte bara i Sverige utan även i USA. Det är ofta lite komplicerat när man är skattskyldig i flera länder. Och då sa jag att det ska jag såklart hjälpa till med. Ja. Och när du har tittat på det här, vad har du gjort för åtgärder eller vad har du kommit fram till i din granskning om man säger så? Ja. Jag ställde ju en massa frågor, sen gick jag också in på Infotorg, vilket är en plats där jag ser vad det står i svenska registren om vad Melina var registrerad. Och då konstaterade jag att det stod att hon bodde i Sverige fast hon då enligt min uppfattning inte skulle vara folkbokförd i Sverige. Så det var första åtgärden var ju ställa en massa frågor. Och då förstod jag att Melina hade flyttat till USA, gift sig med en amerikansk medborgare och spenderat ett ganska... jag förstod att hon inte jobbade det här vanliga 9-7-jobbet när det är ganska enkelt att säga var man bor. Men kom fram till att hon skulle definitivt då inte vara folkbokförd i Sverige. Och så försökte vi gräva reda på vilket datum som vi menade att hon de facto skulle då upphöra att ha sin folkbokföring i Sverige. Och det kom vi fram till var den 11 november 2020. Och då såg jag till att vi gjorde en anmälan om det till Skatteverket. Och när man gör en anmälan till folkbokföringen kan man inte göra den retroaktivt utan man får göra den, man skickar in den när man vet. För att det ska bli rätt datum så måste man göra det samma vecka som man flyttar in eller ut. Men vi skickade in den då för att det ska liksom bli rätt i registreringen hos svenska myndigheter. Och sen var steg 2 då, eftersom det här var i våras, var att ta hand om den deklaration som gällde för inkomståret 2022. Och sen dess har vi inte kommit så mycket längre med övriga åtgärder utan väntar på de här bitarna. Jag förstår.
Vi har ju 2 år som vi avhandlar här, dels 2020 och där har ju Melina själv i korthet sagt, och det känner du till kanske, att hon har ju i huvudsak varit i Sverige på grund av covid och liknande. Men sen, men när det gäller 2021 så har det framkommit att hon har ju varit på några besök i Sverige någon gång kanske i februari-mars och sen även sommaren och hösten, bland annat på grund av den här visumansökan. Men har du, när du har tittat på från november 2020 och även under 2021, vad har du gjort för slutsatser som leder till att hon ska vara jag ska inte ställa någon ledande fråga, men vad har du gjort för slutsatser, eller vad är dina slutsatser för det året? När vi jobbar så tittar vi, när vi har en situation där 2 personer, eller där en person är kanske skattskyldig i 2 länder, så går vi ofta in i skatteavtalet. Det finns alltså ett skatteavtal mellan Sverige och USA som säger hur ska en person beskattas om 2 länder, både Sverige och USA, gör anspråk på att beskatta en inkomst. Så vi går ju in i skatteavtalet. Och om det är så att både Sverige och USA menar att det finns en sån koppling att båda länderna vill beskatta henne, då går man in i artikel 4 i skatteavtalet för att se var personen enligt avtalet har sin hemvist. Och första grunden är då, är du obegränsat skattskyldig i båda länderna? Ja, jag kan inte svara på om Melina faktiskt fortfarande var obegränsat skattskyldig i Sverige under 21. Men jag vet att hon var obegränsat skattskyldig i USA under 21. Gissningsvis tycker nog Skatteverket att hon har kvar en sån koppling till Sverige, att hon under 21 var obegränsat skattskyldig i Sverige. Men den omständigheten att hennes koppling till USA var starkare gör att min bedömning är att hon enligt skatteavtalet har hemvist i USA. Och den här tiebreaker-rulen som det kallas i skatteavtalet går in på att först tittar man om man är obegränsat skattskyldig i båda länderna. Om man är det i båda länderna, då går man in på var har man en bostad som stadigvarande står till ens förfogande, ens egentliga bo. Och min uppfattning är att, baserat på den information som jag fått av Melina, var att den var i USA tillsammans med hennes nuvarande man. Det är där hon har. Och sen kom jag också fram till att hon har större koppling. Där har hon numera centrum för sina levnadsintressen, sin familj, sin man. Det var ju angivet i svensk folkbokföring att hon bodde i Sverige med sin syster, men som jag förstod var det helt fel. Och det är inte ovanligt att den här typen av fel förekommer. I min värld, där jag jobbar, så är det ganska vanligt att folk är skrivna på fel adresser. Och då brukar jag vara ganska tydlig med att det är vad man måste först börja med. Se till att skriva sig på rätt adress. Eller avföra sig, anmäla sin utflyttning. Så min bedömning är att under hela 21 så är Melina skattskyldig i USA. Och då går vi också in på den här inkomsterna som jag har förstått att Melina har haft. Och då säger artikel 22 i samma skatteavtal att det är USA som har rätt att beskatta den här inkomsten. Det vill säga, kommer jag fram till att man har hemvist i USA enligt artikel 4, så säger artikel 22 att det är USA som har rätt att beskatta inkomsten. Och sen har jag också fått del av den amerikanska skattedeklarationen. Och där framgår det ju att det är också bedömningen som de amerikanska skatterådgivarna gör, att det är där hon är skattskyldig enligt deras uppfattning. Så inkomsterna är ju, som jag har förstått, helt redovisade i USA, även om den kom in sent. Och jag har också förstått att det blev en ordentlig förseningsavgift. Men så blir det när det blir sent. Och ibland blir det så. I min värld är det väldigt vanligt att man kanske inte vet hur skatten funkar i flera länder. Ja. Skulle det vara enkelt så skulle jag kanske inte ha så mycket jobb att göra. Nej, just det. Men precis, är det vanligt just i de här övergångsperioderna när någon flyttar man inte riktigt vet just i det skedet? Är det där problemen många gånger? Det är ju jättesvårt att säga flyttar jag från en dag till en annan. Ja. Som sagt, om du har ett enkelt fall där man har ett 9-5 jobb och bara flyttar och går till kontoret varje dag, då är det kanske lite lättare att säga. Men det är ofta en gradvis. Och det var därför jag sa att jag tror att Skatteverket skulle anse att du fortfarande har kvar en väsentlig
anknytning till Sverige, att du inte har lyckats släppa all kontakt här. Men det betyder inte att du inte är skattskyldig i USA, vilket du är. Sen just covid och pandemin har ju åsamkat väldigt mycket svåra frågor. Folk har ju helt enkelt fastnat på ställen där de inte skulle vara. Men om vi spjälkar upp ditt svar här. För det första, din bedömning är att hon är skattskyldig i USA. Ja. Och om jag förstod det rätt så innebär det, eller bygger det på att hon har sitt boende i USA. Hon är gift med en amerikansk man. Ja. Och sen, du som kan det här, om hon nu har varit på besök i Sverige kanske vid 3 tillfällen någonting under kortare perioder för att fixa visum och sånt. Påverkar sådana besök skattskyldigheten? Som jag sa, jag uppfattar att hon kanske sannolikt har kvar en väsentlig anknytning, vilket gör att man i första läget är skattskyldig i Sverige. Men det är fortfarande så att kopplingen till USA, det är där hon bor. Det är de som har den primära rätten. Och då självklart kan man resa till andra länder och vissa inkomster skulle kanske bli eller skattepliktiga i Sverige. Men den här inkomsten som vi pratar om, alltså inkomst från sociala medier, den behandlas i artikel 22 och den säger att det är hemviststaten som har rätt att ta den inkomsten eller beskatta den inkomsten. Och även om Melina reser till Sverige, vilket är ganska naturligt att göra om man har en familj i Sverige, och framförallt det här med att fixa handlingar. Det betyder ju inte att man kan inte undvika den amerikanska skattskyldigheten, och det är där hon faktiskt bor, enligt min bedömning från den 11 november 2020. Men det låter som att ni kan tänkas ha olika uppfattningar, Skatteverket och Melina då, när det gäller den obegränsade skattskyldigheten. Men varför, om man nu är gift med en amerikansk man, man har sitt boende där, man är där merparten av året, jag talar om 2021, varför skulle man vara skattskyldig i Sverige? Jag menar att det är inte helt klart om hon har släppt allting, men det saknar ju betydelse eftersom jag ändå menar att skatteavtalet ger skyddet. Okay. Så att behöva fastställa just för de här inkomsterna, det finns inget skäl. Okay. Men innebär det att alla inkomster ska beskattas i USA? Ja, hon är obegränsat skattskyldig i USA det under 2021. Okej. Och nu vet vi om att hon har ju betalt skatt i Sverige för 2020 och 2021. Och hur har ni resonerat där? Vi måste ju be att få tillbaka den svenska skatten för 21. Och det kommer vi att kunna göra nu när vi då kan visa de amerikanska deklarationerna, i min uppfattning. Och då tror jag att Skatteverket kommer att ta ställning till det här och ompröva sitt beslut. Men det är en omprövning man begär, så att säga. Ja, jag förstår. Vi har lite rättelser att göra. Okej. Är det ganska vanligt att man förfar på det sättet när det är osäkert i början eller när det inte är utrett? Ja, du måste ta det i rätt ordning. Vi var ju tvungna att börja med folkbokföringen. Sen var det deklarationen för år 22 som var på bordet som inlämnad och klar. Jag tror inte det har kommit beslut på det, men det är precis samma frågor och jag ser inte att det inte skulle bli på rätt sätt. Sen vill vi ju också skicka med den amerikanska deklarationen, eller de deklarationerna som är gjorda. Så det är ju planen att se till att få det gjort. Men samtidigt har den här frågan som man gärna vill ha klar nu. Jag förstår. Men okej. Men om man ska summera, då innebär att skatt det betalas för 22 år om jag förstår det, och även 21. I USA, båda åren, ja. I USA, precis. Ja, precis. Så vitt jag kan förstå och som har läst de amerikanska deklarationerna så är all inkomst redovisad där. Hon har ju också amerikansk socialförsäkringsnummer, alltså socialförsäkrade i USA. Ja. Just det, social security number. Ja. Jag förstår. Okej. Och sen, en kanske konstig fråga, men jag vill ändå ställa den. Så att, när Melina har haft kontakt med dig, hur har du uppfattat hennes angelägenhet om att det här ska bli rätt och hela den biten? Absolut. Men jag har ju ställt alla frågor och varit lite tuff så. Var har det varit?
och bett dig ta fram allt material och deklarationer och allting. Inga konstigheter. Och även en fråga kring den här klassiska 6 månaders regeln. Är den någonting man använder sig av där man ska i huvud? Jag skulle inte tillämpa den på den här situationen. Den är ju klassisk när du åker för att jobba i ett annat land i minst 6 månader och inte besöker Sverige. Då kommer de här vistelserna i Sverige att ha betydelse. Det är en förenklingsregel för att slippa gå in i skatteavtalet. Skatteavtalet tar över i det här sammanhanget. Ja, 6-månadersregeln bedömer ju inte jag som riktigt tillämplig i det här. Hon har ju inte den där klassiska situationen. Nej. Utan här är det, vi går in i skatteavtalet direkt. I din verksamhet så kan jag tänka mig att du har massor med olika klienter. Men just det här med sociala medier, har du någon uppfattning om att det har skapat problem? Just att man inte alltid sitter vid ett kontor, om man säger så, utan att man kan röra sig på olika ställen. Har det skapat frågor? Eller? Ja, hela den inkomstverksamheten är ju svår, för de inkomsterna fanns ju inte när många av de flesta skatteavtalen ingicks. Nej. Det är därför som det faller in i artikel 22 i skatteavtalet. Inkomster som inte omnämns i avtalet hamnar i artikel 22. Det är jätteknepigt när folk inte sitter som de ska. För skatt bygger ju väldigt mycket på var man fysiskt befinner sig. Och just under, inte bara sociala medier utan även pandemin har ju gjort att folk inte har varit där de skulle. En ny situation, så det har skapat jättemycket problem, absolut. Det har sagts här i rättssalen att man kan bara ringa till Skatteverket och ställa en fråga. Men Det kan man göra, men man behöver inte alltid få rätt svar. Ja, precis. Det var det jag tänkte fråga om. Vad är din uppfattning om Skatteverkets tydlighet i de här frågorna, om man säger så? När det gällde pandemin var ju det ett jätteproblem. Det var ju ingen som visste hur man skulle hantera det inledningsvis. Det kom ju efter ett tag olika ställningstaganden om just 6-månadersregeln. Men i övrigt ingenting. Och du kan ringa Skatteverket, skatteupplysningen, och jättemånga jätteduktiga personer där. Men de tar inte heller ansvar för den information som lämnas. Så att du kan få helt felaktiga svar också, du kan få jättebra svar. Okej. Så det har varit ett svårt område att besvara, om man säger så? Det är svårt. Jag förstår. Du är ju som skatterättare och håller inte på med bokföringsbrott, om man säger så. Men har du någon erfarenhet om den skatterättsliga frågan styr bokföringsfrågan? Ja, jag utgår ifrån att syftet jag ska säga att jag är inte bokföringsperson, det är inte min specialkunskap, så det vill jag vara tydlig med. Men syftet med bokföringen här uppfattar jag är att man ska ha en bas för vad skattepliktig inkomst. Det finns ju inga andra intressenter här, vad jag förstår, än Skatteverket. Varmed det verkar lite konstigt om man inte har någon skatt att betala, om man ändå skulle vara skyldig och ha rätt bokföring. Det är väl den konklusionen. Så du menar att bokföringen och skatteplikten håller ihop? Jag uppfattar att bokföring är grunden för att betala skatt. Jag kan inte se att det är några andra intressenter som... Ja, men jag förstår. Ja, jag ska inte testa det mer på den frågan. Men tack, jag har inga fler frågor där. Åklagaren, varsågod. Tack. Hej, Nathalie Myntzing heter jag, det är som åklagare. Hej. Hej. Nu ska vi se, jag hade några frågor. Jag markerade några saker som du svarade på försvararens frågor, som jag börjar med. Du fick fråga om den här klassiska 6-månadersregeln och då sa du nej, den är inte aktuell i det här fallet. Vill du berätta varför? Ja, men 6-månadersregeln är ju en förenklingsregel som har tillkommit när man blir utsänd för att arbeta utomlands av sin arbetsgivare. Ja, fortsätt. Till att börja med måste det finnas en arbetsgivare som skickar ut Melina i det här fallet. Och det har jag inte sett till att hon har. Hon jobbar ju med sociala medier, är self-employed.
Så din uppfattning är att den där 6-månadersregeln, den är inte tillämplig i de fallen man driver eget företag? Ja, det hänger ju inte ihop. 6-månadersregeln är ju en förenklingsregel som har tillkommit om du skickas ut för att arbeta utomlands i minst 6 månader och betalar skatt i arbetslandet och inte är i Sverige mer än högst 6 dagar per månad. Då säger förenklingsregeln att du inte behöver gå in i skatteavtalet utan du ska inte betala någon skatt i Sverige överhuvudtaget. Då är jag med. En annan fråga som du fick från försvararen var att du sa det flera gånger att min bedömning är att Melina Göransson har en starkare koppling till USA. Ja. Och att den kopplingen, det är från november 2020 var det så du sa. Ja. Från det datumet så menar jag att hon ska anses ha flyttat. Precis. Och då är min fråga, vad grundar du det på? Ja, men jag ställer ju de här frågorna när hon har flyttat. När hon och hennes man då menar att de bor under... det är från och med det datum som vi kom fram till att hon har sitt egentliga bohemvist i USA. Så att det grundar du på hennes egna uppgifter, är det så jag ska förstå? Ja. Okej. Har du fått till dig något material så du har kunnat liksom få det bekräftat, eller är det ett uttalande utifrån bara uppgifterna som hon själv har lämnat? Jag är hennes rådgivare också. Den amerikanska skattedeklarationen, lite allmänt underlag med resor och så vidare. Och vad är det för underlag vad det gäller resor? Utdrag från vad heter det? Utdrag på flygbiljetter och liknande. Okej. Och du sa att hon har också en starkare koppling till USA eftersom att hon är gift med en amerikansk medborgare. Var det så? Ja, för att hon egentligen, det är där hon bor numera, är min uppfattning. Ja. Skattemässigt. Precis. Och jag tyckte du sa också att hon är gift med en amerikansk medborgare. Var det så? Nej, hon gift med. Hon gifte sig väl under 2021 om jag minns rätt. Ja, men precis. För det var min fråga då. Att en av omständigheterna som gör att du bedömer att hon har en starkare anknytning till USA är att hon är gift med en amerikansk medborgare. Och det skedde ju december 2021. Ja, men de levde nog tillsammans under äktenskapsliknande förhållanden skulle jag nog säga. Ja, och det var det som var min fråga då. Att spelar det någon roll utifrån din bedömning om det är en man eller om det är en partner eller något samboliknande? Nej, om det är en man eller kvinna. Eller, Nej, alltså man lever som sambo eller om man lever som gift. Man måste ju ha en relation. Och det är väldigt svårt att säga från vilken dag en relation är så pass fast. Det är ju naturligtvis flytande. Men i det här fallet, och du behöver ju aldrig gifta dig och ändå kan leva under äktenskapsliknande förhållanden. Det är ju inget tvång på det. Men jag uppfattar att det är hennes familj, är hennes man. Numera man, men det var ju hennes partner eller sambo innan de gifte sig. Och när var det? När var det hennes partner då? När de ingick sin... Ja, från och med när är det då hennes partner? Faktiskt inte jag kan svara på en sån fråga. Ja, för du har ju gjort bedömningen att hon har stark anknytning till USA. Ja, och då var frågan, vad grundar du då det på? Att de sammanlevde. Ja, och från och med när då? Från och med när sammanlevde de? Jag tror faktiskt inte man kan svara på det. Så du kan inte svara på den frågan, men du kan ändå uttala dig att hon har en starkare anknytning till USA? Ja, det kan jag. Och varför då? Men därför att de sammanlever där, bor i ett hus. Ja, och vad vet du om det? Så att säga? Jag begrundar ju det bygger ju på de uppgifterna som jag har fått från henne och den amerikanska deklarationen och de registreringar som har gjorts där. Det finns inget skäl att tro att alla bara ska ljuga för mig. Du sa också att hon var socialförsäkrad i USA. Vet du från och med när? Nej, jag har inte det datumet. Nej. När blir man socialförsäkrad i USA? Det kan ta jättelång tid. Ja. Vad är det då? Det beror ju på den amerikanska byråkratin. Vad innebär det att vara socialförsäkrad? Att du får ett socialförsäkringsnummer. Och vet du när Melina fick det? Nej, det kan jag inte svara på. Nej. Och jag vet att det är från 2023, våren 2023. Och det var därför jag frågade nu. Du sa att det var en av omständigheterna som gör att du bedömer att hon har en stark anknytning till USA. Och de här uppgifterna kom då, socialförsäkringen skedde våren 2023. Ja, min erfarenhet är att det tar väldigt lång tid när du drar igång processer i USA. Ja. Och hur påverkar då socialförsäkringen
huruvida hon har starka anknytning 2020 eller 2021. Ja, men det är ju ändå så att det är där hon ska vara socialförsäkrad. Hon skulle inte vara socialförsäkrad i Sverige. Och vi har också anmält det till svenska myndigheter så att hon inte ska ha en dubbel socialförsäkring. Nej, ja, men precis. Men när du pratar om den starka kopplingen till USA så beskrev du att bland annat så blev hon har hon socialförsäkringsnummer. Det har ju blivit förseningar på all pappersexercis i USA. Det är ju ingen som ifrågasätter. Nej, och gör du någon bedömning av det då? Att det har tagit lång tid? Att det tar lång tid. Ja. De verkliga förhållandena är ju ändå som styr, inte när byråkratin. Nej. Det är min erfarenhet att det kan ta flera år ibland i USA. Alltså du kan skicka in papper och aldrig få svar. Det tar tid och nu har du haft covid på det hela. Det måste ju ändå vara de verkliga förhållandena som styr. Och du har ju skrivit ett yttrande i det här målet och där har du uttalat dig om bokföringsbrott. Vad är skälet till det? Jag talar om att jag inte uttalar mig om det. Ja, i yttrandet så står det att du tycker att det är märkligt att hon är misstänkt för bokföringsbrott. Baserat på det jag precis nämnde, att om man har sin verksamhet i USA så har jag aldrig stött på att man blir anklagad för bokföringsbrott i Sverige. Det skulle vara väldigt många andra som skulle då hamna i den situationen. Det räcker ju exempelvis om du jobbar här tillfälligt men du hyr ut din bostad i mer än 3 år hemma. Då ska du ju då göra en bokföring i Sverige och det är väldigt sällan som jag ser någonting sånt. Jag har faktiskt inte stött på det. Så det tycker jag är märkligt. Och den här deklarationen i USA, den här skatten i USA då för 2021, har du varit involverad i den så att säga, nu? Det är amerikanska rådgivare som gör den deklarationen. För att få göra en sån deklaration så måste du ha en licens i USA. Jag är en svensk skatterådgivare. Har du varit involverad i den här processen? Nej, jag är inte amerikansk skatterådgivare. Återigen, du måste ha en licens för att få göra en amerikansk deklaration. Jag har pratat med hennes rådgivare såklart. Men jag gör inte en amerikansk deklaration. Återigen, du måste ha en licens för att göra en Men berätta om vad du har varit, på vilket sätt du har varit delaktig i det då. För berätta att du har berätta om det. Ja, vi har ju pratat med rådgivarna och de berättade för mig att de skulle då hjälpa till att ta tag i den amerikanska biten medan jag ska ta tag i den svenska biten. Det är så det går till. Jag gör inte amerikanska deklarationer. Nej. Okej. Bra. Nu ska vi se vad jag hade för... Så kommer vi naturligtvis att skicka in den amerikanska deklarationen till Svenska Skatteverket när vi berättar om vad vi ser på hur inkomsterna ska behandlas under 2021. Just det. Så och vi utgår ifrån att Skatteverken har möjlighet att prata med varandra om det skulle vara någonting. Ja, men jag förstår. Men du, vad var det jag tänkte fråga? Det var en sista fråga här. Ska vi se. Just det, du fick en fråga om det här med resor till Sverige. Du säger att Melina har flyttat till USA under 2020. Hon borde kanske ha folkbokfört sig eller skrivit ut sig från Sverige då. För länge sedan, ja. Precis, ja, men, och det så uppfattar jag dig. Och sen så är det ju, vad är den faktiska hemvisten då? Och den baserar du på uppgifter som Melina själv har lämnat. Ja. Ja, nu var försvararen inne på det, men spelar någon roll med resor och sådär. Och det har du redan svarat på, att ja, men man får resa tillbaka till Sverige. Hur mycket skulle man enligt din uppfattning få resa till Sverige eller vistas här i landet för att man inte faktiskt har sin hemvist här? Eller där menar jag, i USA. Ja, vore det så enkelt att man bara kunde säga resor och dagar, då skulle nog Skatteverket ha tydliga regler för det. Du gör en helhetsbedömning av samtliga omständigheter. Och jag säger att flytta är flytande. Det är inte helt enkelt att säga från en dag till en annan. Om du inte har ett syltat fall där du liksom åker och aldrig mer sätter din fot, så går det inte till. Och därför måste du göra en helhetsbedömning och se var har hon sin bostad? Var har hon sitt hem? Och det är det som jag säger styr när du går in i klausulen i skatteavtalet där i artikel 4. Jag förstår. Så att om man skulle ha sin bostad här i Sverige till exempel, om man skulle vistas här i Sverige, då skulle man också vara
Ja, men ha sin då hemvist skulle här, vi din gått in uppfattning? och titta i artikel 4 och säga att om hon hade sin faktiska bostad, den som hon bor i, om den var i Sverige, då hade vi haft en annan bedömning. Men du som har arbetat med det här under många år, låter det som. Ja. Hur är det med arbete i USA? Får man arbeta där hur som helst? Nej, du får inte arbeta hur som helst. Nej. Och vad är det för krav för att få arbeta där? Vad menar du för krav för att arbeta? Ja, du sa att man får inte arbeta där hur som helst. När får man arbeta där? Jag behöver nog antagligen ett visum. Och vad är det för visum då? Ja, jag kan faktiskt inte svara på Nej. de amerikanska visum. Nej. De är ganska komplicerade. Och vet du när Melina fick sitt green card? Nej, jag har Nej. inte exakt det datum. Okej. Och det kan jag upplysa om, det var våren 2023. Återigen, det tar tid. Men det betyder ju inte att hon inte faktiskt har bott i USA under den här perioden Nej. och varit verksam. Ja, inga fler frågor. Tack så mycket. Finns det ytterligare frågor? Ja, bara någon fråga där. Ja, åklagaren hänvisar som sagt till våren 2023 då hon fick sitt green card. Men du säger ju å andra sidan att det tar lång tid att få igenom det här. Och i din process här, känner du att det finns ju vissa handlingar kring när de har ansökt om att få rätt att bo i USA, alltså ansökt till det här green card. Har Melina berättat om den själva ansökningsprocessen och när den började? Jag vet inte exakta datum, men jag vet ju väldigt många andra just i det här covid-året som haft enorma problem. Ja. Och jag kan säga att innan covid så är det ju inte att någonting går snabbt när det gäller amerikansk byråkrati. Nej. Det är min definitiva uppfattning. Och just när pandemin slog till så blev ju allting ännu värre. De flesta ambassader stängde. Många fick åka ner. Först var det Polen och sen fick vi åka ner till Budapest och sen lite olika varianter för att överhuvudtaget kontakta ambassaden. Ja, det har varit superkrångligt under den här perioden, är min erfarenhet. Okej. Och Melinas beskattning i USA, nu är hon gift men har ju även då varit sambo med sin partner Steven här, och han har han också rådgivare i USA, vet du det? Eller? Ja, från och med 22 så är ju ni sambeskattade. Så det är ju samma deklaration som görs. Ja, okej. Just det. Ja, nej, jag har inga fler frågor, tack. Då stänger vi av. Du kommer få åklagaren på bild som kommer då att inleda förhöret med dig. Varsågod. Tack. Hej Tack. Robin. Hejsan. Hej. Jag tänkte du ska få börja med att berätta lite kort om din bakgrund, vad du gör. Nej, men jag har drivit min redovisningsbyrå i 6 år. Vi är sedan nyligen också i 23 SRF-auktoriserade hos SRF-förbundet då. Och utöver det så sysslar jag med familjen, liksom, vi driver en hudmottagning också där. Men det är väl de här 2 främsta yrkena som jag jobbar med just nu. Förlåt, jag uppfattade inte det. Sa du att du hade drivit den här redovisningsbyrån sedan 2022? Var det så? Nej, förlåt. Sen 2016. Så här. Okej. Nej, förlåt. 6 år tillbaka. 6 år tillbaka, det var det du sa. Det var jag 6 som skrev år fel. till. Ja, Ja. jag är med. Och du vet vad det här målet handlar om? Ja, i stora drag, ja. Ja. Och jag tänkte att du ska få börja med att berätta när du kom i kontakt med Melina Göransson. Precis. Nej, men första kontakten skedde ju 2022. Då en vän till henne, eller en kollega, eller som man liksom kände, hon jobbar också med streaming och rekommenderade mig till Melina. Så Melina hörde av sig till mig då på mail att hon behöver egentligen hjälp med en deklaration som hon har fått en förfrågan av från Skatteverket.
Så att det är väl där min punkt träddes in där, att jag skulle bistå med det underlag Skatteverket behövde. Och vad fick du för information i det läget? Jag fick informationen, och det är ju det mesta det Melina hade fått från Tobias då, på Skatteverket. En förfrågan att, jag minns inte exakt i detalj, men det var ju att en bolagsdeklaration inte hade lämnats in. Skattedeklarationer hade inte gjorts, att de var egentligen försenade. Så det delade Melina med sig till mig. Och i och med att jag var deklarationsombud så kunde jag även prata med då den här Tobias, handläggaren, och samarbeta för att få in allt. Och vad är det här? Du sa att första kontakten var 2022. Vet du när 2022 det skedde? Ja. Det var början av året där. Januari, februari, om jag inte minns fel. Ja. Och vad hade Skatteverket ställt för frågor då? Skatteverket hade ju skickat då en förfrågan då till Milan, och det gällde ju försenade deklarationer, NE-bilagan, och jag har för mig också att de hade sett just intäkter som inte hade, så det var främst det. Och det var ju egentligen då, en NE-bilaga som visar bolagets aktivitet som de behövde då få in. Så det var främst det. Förseningen som behövde komma in. Nu sa du själv att du hade varit i kontakt med Tobias på Skatteverket. Vad hade du för kontakt? Berätta om de kontakterna. Ja, men Tobias, då så jag ju enklast kontakta Tobias, försöka gå in lite mer på detaljer vad som behövs göra. För det var lite svårt för Melina att veta exakt vad som skulle behövas göra. Så att då kontaktade jag mycket Tobias. Han förklarade givetvis punkter som behövdes komma in med, underlag, deklarationer, och efter varje samtal med Tobias så synkar jag ihop om vad jag behöver från henne. Och skulle återkomma med det tillsammans med sin assistent. Nino tror jag hon hette. Helt enkelt, ja. Och vad var det för någonting då som hon skulle deklarera för någonting? Det var NE-bilagan, även inkomstdeklarationen för den delen, men just bolagsdeklarationen då. Ett NE-bilaga som skulle deklarera. För de hade ju sett försäljningar, streamingintäkter så att säga, och dessa ju redovisas, menade Tobias. Vad tycker du själv om det då? Om vad då, förlåt? Ja, men vad tycker du själv om... Du säger att Tobias tyckte att det skulle redovisas på en NE-bilaga. Vad tycker du själv om det? Ja. Hade du någon egen uppfattning i den delen? Absolut. Nej, faktiskt inte. Innan jag ens pratade med Tobias så visste jag att hon hade en enskild firma. För det kunde jag ju se att det var registrerad en enskild firma. Och då hon sysslade med streaming, lite gaming, så här, intäkter från olika slags plattform. Så hade jag samma uppfattning som Tobias, att det här är ju en vinstdrivande verksamhet som ska deklareras. Och nu sa du att du kunde se att hon har registrerat en enskild firma. När i tiden såg du det? Jag ska helt ärligt, inget minne av det i början. Om det var att det var registrerat redan eller jag hjälpte med henne med det, har jag inte riktigt minne av. För det var ju där också, jag tror, varför hela det här uppstod. Jag tror att hon visste att hon skulle deklarera. Så att, men jag har för mig att jag hjälpte henne med att registrera något i Skatteverket för att även moms till exempel. Moms var något hon registrerat för. Så att jag vill inte säga för mycket. Jag minns inte riktigt om jag hjälpte henne registrera med enskilda firman.
Men du hjälpte henne med momsen, är det så jag ska förstå? Ja, en registreringsblankett har ju min din. Det är ganska dålig täckning. Ja. Det var så länge sedan som man har inte riktigt inte. Finns det några synpunkter på Ja, det det? går bra. Robin, vi har lite dålig bild. Ljud och bild är inte så synkat heller. Kan vi ringa upp dig och ta det per telefon istället? Ja. Har vi telefonnummer? Ja, men självklart. Det går jättefint. Vi ringer upp dig på det numret vi har. Ja. Ja, bra. Nu har jag dig lite bättre. Men sorry, jag vet täckningen är inte helt bra här ibland. Absolut, jättebra. Du sa att du hade registrerat Melina med momsregistreringen. Och hur var det med företagsregistreringen? Ja, jag har för mig att jag hade bistått med någon registrering. Men just, jag kan inte riktigt minnas om det var företag eller moms, vad det var. Så att jag har inget minne av exakt vad det var. Sådär. Och vad exakt är det du har hjälpt Melina med därefter då, efter kontakterna med Skatteverket? Det var egentligen främst att ta upp de här intäkterna till beskattning. Och då pratade ju jag och Melina, vi synkade ihop om att hur försäljningarna har tillkommit, vilka plattformar hon använde. Och i detta fall var det ju PayPal och Twitch-intäkter och donationer och så vidare som är beskattningsbara då. Och utgångspunkten var ju PayPal. För det är ju där många betalar ut till de här internationella plattformarna. Så det var den utgångspunkten vi använde. Och där fick vi ju med alla donationer, alla Twitch-intäkter som har kommit in. Och dessa då hade vi då synkat ihop med Tobias där att det i alla fall överensstämmer. För han hade också nämligen siffror som han menade att vi behöver ta upp. Och där hade vi gemensamma siffror. Tobias hade inga synpunkter på det och därför deklarerade vi då det här när vi fick lite feedback där från honom att vi ändå hade samma information om deklarationen, hur mycket intäkter det fanns ett visst år. Och så att PayPal-utdraget, hon skickade lite kostnader som hon också har haft givetvis, men det är ju marginellt, väldigt små. Så att det var ju främst intäkter då som vi hade tagit upp där. Ja. Okej, så du har hjälpt till med i skattehänseende. Och i övrigt då, vad har du gjort för hjälp för henne? Kring bolaget? Ja. Kring bolaget, ja, men det främst det skulle jag säga, det är ju deklarationen, synka med Skatteverket, skicka in det som har efterfrågats och så hjälpt likadant året efter. För nu var det ett år vi hjälpte henne med det och så den var ju väldigt försenad, så gjorde vi direkt det nya året som skulle göras också. Och där hade också, tror Skatteverket lite synpunkter och frågor om. Så att även där har vi synkat med Tobias. Och jag har ju uppgifter i den här förundersökningen om att du också har utfört den löpande bokföringen. Vad kan du berätta om det? Ja, men såklart. Alltså, och det är ju de här intäkterna jag pratar om från PayPal som vi har upprättat. Och då har vi ju gjort i bästa mån av att ta fram till, för mycket är ju utländsk valuta som kommer in i PayPal. Så då har vi ju tagit per dag och för varje transaktion omvandlat det till svensk valuta så att det ska liksom bli korrekt i svensk valuta då. Och bokfört det här hela året i Fortnox då, i bokföringsprogrammet. Så att, men det var ju väldigt mycket annat som också var med i PayPal, så det var inte liksom helt rimligt att ta med den som ett företagskonto, för att PayPal var inte heller registrerat som en företagskonto då. Och därför valde vi inte använda hela PayPal-kontot som en balanspost. Och sen även, där låg ju, vi tog ju dock i alla fall med alla intäkter som vi hade kännedom om och som vi har fått från Melina då.
Och när i tiden gör du det här då för 2020? Detta gör vi ju under 22, under året där. Så vi skickade in så fort som möjligt det som var försenat. Det var ju prio där att få in den först. Och nu pratar vi bokföringen bara. Alltså, när är det som bokföringen sker för 2020? Den görs direkt efter. Alltså vad ska man säga, under tiden som vi har kontakt. Så bokför vi ju allt det här. Vi får in alla underlag först. Vi sammanställer allt från PayPal och så bokför vi det som vi har fått fram. Så jag är exakt, men det är under löpande tiden där helt enkelt. Tills det kommer in. Och vad tänker du om att det skedde så långt efter då? Ja, men givetvis var det ju försenat. Det hade vi vetskap om och därför prioriterade vi helt enkelt det här. Men det som jag nämnde, liksom hon hörde ju av sig för att hon hade inte så alls mycket tror jag, vetskap hur just det fungerar med bolagsdeklaration och vad man ska deklarera. Jag tror att hon befinner sig utomlands också mycket. Så att, ja, tråkigt att det var försenat, men det är ju därför vi är här, för att hjälpa just i dessa fall. Du sa att det här PayPal-kontot, det var inte registrerat som företagskonto, så ni tog ett annat konto. Vad var det för konto? Vad sa du? Utöver PayPal, vad som var inte registrerat? Ja, du sa att PayPal-kontot var inte registrerat som företagskonto. Och därför tog ni ett annat konto. Vad var det för annat konto? Jag ska vara kanske lite mer tydlig där. Vi hade ju, det jag menade, att PayPal-kontot var inget företagsregistrerat PayPal-konto. Så därför kunde inte vi använda hela PayPal-kontot som en balanspost, för det blir inte korrekt. För det avser inget företagskonto. Så vi använder bara de intäkter som har kommit in på det kontot för att redovisa det i redovisningen. Men vi använder givetvis andra underlag som PayPal, till exempel Twitch, Streamlabs eller Streamelements tror jag det hette. Och för att använda och verifiera, för att PayPal är ju ett konto där allting kommer in till. Sen kan man ju alltid verifiera det här, intäkten, inbetalningen till PayPal med leverantörerna som Twitch och Streamlabs. Och det var där vi gjorde det tillsammans med Tobias, att vi fick överensstämmande siffror. Och du sa att hon befann sig mycket utomlands. Var det under 2020, så jag ska förstå det? Jag vet bara att hon är utomlands också. Men jag har inget minne av när och var hon har varit det. Och hade ni några kontakter eller diskussioner om det här 2020-året eller för den delen 2021, huruvida hon skulle bokföra för transaktioner i Sverige? Den diskussionen kom upp. Jag tror inte det kom upp sen någon enstaka gång för det här som var väldigt försenat, det första året, bokslutsåret. Men det var inte mycket, så att säga, detaljinformation kring det. Och jag gav ju den råd jag kunde ge, liksom, för att ska man vara inte beskattad i Sverige, så är man själv som ansvarig och styrka det. Men det var inte mycket, alltså det hände inte mycket där, alltså bevis att hon skulle skattas utanför Sverige. Så att vi fortsatte, och sen även på det, Tobias sa det också, att Skatteverket är att hon ska skattas i Sverige, och den informationen tar jag ju som en viktig grund. Att om de anser att det ska vara i Sverige, så fortsätter jag ju givetvis med det. Ja. Och hur var det 2021 då? Vad är det för arbete du har utfört åt Melina då? Det är i samma princip. Precis samma upplägg egentligen. Få in underlag, PayPal och alla de här leverantörerna. Stämma överens det med Tobias. För det var samma förfrågan där för det året. Att vi behövde skicka in något för det. Och då hjälpte vi med löpande. Så det är egentligen samma upplägg som första året där. Och där kom det då lite mer funderingar om, ska man skattas i Sverige, ska man inte? Och då hade ju Melina då börjat, skulle jag säga, tagit kontakt med någon för att men jag kunde ju liksom inte göra mycket åt det. Jag nämnde ju bara att
det är viktigt att vi kommer med underlag för att visa till Skatteverket att det inte gäller skatt i Sverige. Jag kan ju bara ge det vi får, helt enkelt. Och vad var det då? Nej, men vi fick inte mycket egentligen. Vi synkade lite fram och tillbaka, jag och Melina, pratade lite om vilka kriterier som ska uppfyllas för att man inte ska skattas i Sverige. Mest grundligt vad som står i Skatteverkets hemsida. Men Melina då tog kontakt med sina, liksom från extern part, advokat och någon kontakt i USA om huruvida de kan styrka att de ska skattas där. Så där var inte jag mycket involverat just i den processen. Jag förstår. Och 2021, när är det själva bokföringen, när är det den faktiskt löpande bokföringen sker för 2021? Ja, den sker också i samband när, jag har inget exakt datum och månad, men när 2020, det första bokslutsåret var färdigt så började vi ganska direkt med det nya. Och löpande på det så bokförde vi och sammanställde vi allt. Ja, men inga fler frågor. Tack så mycket. Då ska vi höra om försvaren har några frågor. Varsågod. Ja, Robin, hör du mig? Ja då, absolut. Melina, hon vänder sig alltså till dig i början på 2022 för att få hjälp med kontakten och deklaration gentemot Skatteverket. Just det. Ja. Och sen när det gäller bokföringen, påbörjade du den på en gång eller hur var det? Ja. Nej då, det gick ju inte. Absolut inte på en gång, utan jag och Melina synkade ihop med Skatteverket. Först tog fram vad som behövde göra. Och så tog ju väldigt mycket tid att få fram allt det här från PayPal. Vad är intäkt? Hur kan vi verifiera den intäkten? Och så vidare. Så att det kom inte in direkt på, utan hon skulle också skicka underlag tillsammans med Nino om avdrag av vissa kostnader. Så att jag skulle säga att bokföringen skedde mycket nära intill vi deklarerade allt, skulle jag säga. Okej. Men i det här målet är vi ju överens i princip om att bokföringen är för sen och det har bara blivit så. Men däremot så undrar jag lite grann om det här PayPal-kontot och kvitton. Eller, ja, du vet ju, du som bokförare, att det måste ju finnas verifikat som så att säga bekräftar en affärshändelse. Men finns det i det här systemet, finns det några kvitton motsvarande vanlig enkel bokföring när man går och handlar i butik eller liknande? Eller hur ser det ut? Ja, det var ju den som var ju mest, vad ska man säga, svårast att få fram. Till exempel kostnader, det hade hon skickade en drive med Nino där vissa kostnader om flygbiljetter och resekostnader som finns. Väldigt standardkostnader, men mycket av dem ansåg inte vara avdragsgill. Men just när det gäller intäkter så kommer ju in donationer exempelvis och Twitch-utbetalningar. Och till exempel vi tar Twitch, det är en klumpsumma-utbetalning som görs till PayPal i amerikansk dollar. Och när vi omvandlar det här till svenska dollar, det är ju den vi använder till redovisning. Och för att verifiera det här så finns det ju Twitch egen plattform där man loggar in och där visas ju alla utbetalningarna som har gjorts från plattformen till PayPal. Så på så sätt kunde man jämföra att det överensstämmer att de här Twitch-betalningarna är från donationer via Twitchs hemsida. Så Twitch var ju underlaget om man säger sådär. Ja. Men innebär det att den bokföringen som du till slut efter viss tidsutdräkt, den bokföringen som du då gjorde, var den med underlag om man säger så? Absolut. Verifierade med underlag. Vi gick in tillsammans, delade skärm och gick in på Twitch för att stämma överens att till exempel de här 12 utbetalningarna som kom in till PayPal varje månad av Twitch, att de här stämmer överens med Twitchs utbetalningsavi att säga, på deras ekonomi, vad ska man säga, kort
Man kunde ju gå in på ekonomibiten där på Twitch. Men det korta svaret är att du anser att bokföringen har varit komplett? Absolut. Även om den... Absolut, bokföringen skulle jag säga i min åsikt har varit komplett. Och det är ju egentligen, sen om det har inte tagits in allting, det är inte mycket vetskap om det i och med att vi inte har någon specifik företagskonto, så kan vi inte utgå att allting i PayPal är bolagsrelaterat. Så där fick vi ju synka med Melina och Tobias att vad avses, eller främst Melina, hon hade ju koll på vad som avser intäkt, och det var ju det vi bara tog in från den här PayPal-kontot. Så vi tog in det vi fick info om man säger så. Och det stämde överens men mycket. det du lämnade ifrån dig i slutändan, den bokföringen som du hade bokfört, ansåg du att den var korrekt? Ja. Det finns ett påstående här att fysisk bokföring skulle saknas, men har du någon uppfattning om det? Fysisk bokföring ska inte saknas eftersom Melina har ju digitalt skickat över allt till mig. Och vi har gjort allt digitalt, så att vi fick ju inga fysiska underlag från henne. Inte. Så det du säger är att man behöver inte ha fysisk bokföring när det finns digital bokföring? Jag skulle inte direkt säga det. Det beror på hur det här digitala underlaget uppstår. Är det så att man skannar in det så måste man givetvis spara det i 7 år. Men är det så att man laddar ner det, till exempel ett underlag från Twitch, då räcker ju det underlaget. Ja. Men är det du har haft, den nedladdade digitala bokföringen? Om jag har haft tillgång till det, absolut. Via Google Drive. Okej. Du, en annan sak här, när det gäller Melina, när hon vänder sig till dig, hur uppfattar du henne i sina tankar kring att försöka lösa det här, kring det som saknades hos Skatteverket och även bokföringen? Förlåt, kan du bara hur uppfattar du? Var hon angelägen om det, att få det här löst, eller hur Okej. Ja. Alltså hon hörde av sig i mån av att kunna få hjälp med det här. Och Melina har ju bistått med allt jag behöver efterfrågat. Och helt ärligt, jag tycker samarbetet med henne har varit bra. Liksom hon har skickat det, och sen inte nog med Skatteverket. Det gick ju jättetoppen där också, för att det kändes ju bra att man hade över en förståelse med Skatteverket, att vi har samma siffror, en löpande kontakt med Tobias. Så att jag menar absolut att vilja lösa det här, det var på bordet såklart. Och var den här kontakten med dig, var den regelbunden, om man säger så, där ni hördes? Absolut. Vi hade kontakt via WhatsApp, mail. Du behöver inte berätta hur, men ni hade en regelbunden kontakt? Ja, absolut. Ja. Okej. Och sen undrar jag lite grann över att, om jag förstod det rätt, under 2020 då kom hon, eller då skulle det här bokföras eller skattas för, men 2021 så var det lite diskussioner om det verkligen skulle vara i Sverige eller USA. Förstod jag det rätt så? Ja, det stämmer bra. Och då, men samtidigt hade du kontakt med Tobias på Skatteverket, och om jag hörde rätt så sa han att det skulle beskattas i Sverige. Så uppfattade jag allt, eftersom de skickar ju en förfrågan, och de har ju sina underlag givetvis om Melina ska skattas eller inte. Men jag uppfattade efter förfrågan hon fick av dem att det ska skattas i Sverige. Men det var det mer ett konstaterande av Tobias, och sen så följde ni det helt enkelt, eller var det... Det som jag nämnde där innan, alltså om vad som gäller Sverige eller USA, jag hade ju gett lite råd om det, men inte mycket synpunkt på det, utan jag gjorde ju bara det Skatteverket behövde för att deklarera allt. Sen, Okej, jag är nöjd. Tack. Inga fler frågor? Nej. Då stänger vi